Välkomna hit. Tack. Och varmt välkomna ska ni vara till vår nya programserie. Jag och Simon har ju under de senaste två åren gjort lite sådana här videologgar där vi träffar intressanta människor inom politik och teologi. Vår serie På tal om valen och vår serie På tal om djur. Och vi i Tennis Kultursällskap hade årsmöte här för någon månad sedan och valde in min vän Tommy här i styrelsen. Med anledning av det så har jag och Tommy tänkt starta en till underserie där vi ska träffa människor med från olika delar av samhället som är sitt perspektiv på världen idag och hur vi människor samspelar med varandra, vart vi kommer från, vart vi är på väg. En lite mer sekulär inriktning än vad de tidigare programmen haft. Men jag vill börja med att hälsa min gode vän Johnny. Varmt välkommen hit. Tack. Vi kommer att berätta lite mer om dig sen, men först tänker jag att Tommy kanske vill presentera sig lite grann. Ja, Tommy Metren och jag är kassör då i Pennys kultursällskap. Och känner PO sedan 2003 när vi pluggade statsvetenskap tillsammans på högskolan i Gävle. Och nu är jag nyutbildad lärare och därför tycker jag också att det ska bli väldigt intressant att träffa Puma utifrån det perspektivet, utifrån ett ungdomsperspektiv och hur med tanke på dina erfarenheter som du kommer komma in på. Så att, ja, det finns väl inte. Jag har som sagt läst vid Mälardalens högskola nu och börjat jobba på en högstadieskola. Samhällskunskapslärare. Och du kommer ju förändra dynamiken lite grann i min och Simons tidigare. Liksom. För jag, pingstvän, evangelikal, Simon, missionsförbundare. Och nu får vi in en fullblodsatist här också. En ateist. Ja, absolut. Ja. Så du kan ju bidra med andra perspektiv, andra frågor. Ja, jag har ett litet annat perspektiv. Jag utgår ifrån lite annan syn på tillvaron. Nu är inte jag en av de här ateisterna som du tampas med på nätet allt som oftast, men jag är definitivt ateist. Mm. Fast det är ju inte bara det här kommer att handla om. Nej. Det är ju inte kanske i ett annat. Men det handlar om livsåskådning i alla fall och om det vi brukar referera till som extremism. Och i ditt fall till och med våldsbejakande extremism. Mm. Men Johnny, ja. Brukar kallas för Puma, det är artist, formerly known as Silverback. Ja. En kort men intensiv period, men det var som det var, men en milstolpe i livet. Ja. En erfarenhet kan man säga. Mm. Idag så är du en föreläsare som åker omkring på skolor och berättar om att man ska undvika droger, att man ska vara snäll, att man inte ska slåss. Mm. Men för en sådär 15-20 år sedan så var du en av de här ungdomarna som vi lite felaktigt kanske kommit att referera till som problemungdomar och som nynazister till och med en del av dem. Du har ju varit ledare för E-tuna NS bland annat. Och, så vi tänkte att du kan börja med bara att kolla på din uppväxt och hur du hamnade där du hamnade. Kom vi in på sen vad som... Ja, alltså det är väl inte så mycket mer att säga kring det. Eller det är som det har varit. Jag vet inte vad jag ska börja. Nej, men jag kommer från ett missbrukarhem. Det är inga konstigheter så långt. Och jag har haft en kaotisk uppväxt. Och det har varit mycket kriminalitet, våld, missbruk och sånt där inblandat. Och det har jag växt upp i. Och det i sin tur föranleder ju människor som säger till mig att det var jobbigt att du inte har haft en normal uppväxt. Enligt vems normer undrar jag då? Mm. Det där är den uppväxten jag känner till. Jag har ingenting att jämföra med. Så varför, vem är de att säga att jag inte har haft det normalt? Mm. För mig har det varit normalt, för jag känner inte till någon annan. Mm. Det är ingen konstnär eller så. Och sen så flyttade vi runt lite grann. Jag föddes i Nacka i Stockholm. Då bodde vi där på Henningsdalsberget några år. Och sen så flyttade vi upp till Norrland. I en liten by som heter Hälledal. 3 mil från en stad som heter Härnösand. Och ja, livet fortgick väl. Det var mycket liv och jävelskap och det hemma bland och då. Jag var liksom lite av en tapetblomma. Jag gjorde inte mycket väsen av mig när jag var liten. Utan jag satt ju där och såg efterbliven ut med pinnar och kottar och lera runt käften när jag var liten. Liksom satt och lekte och hade trevligt i skogen där för mig själv med mina låtsaskompisar som sen försvann för att jag var så tråkig. Jag var inte mycket med det. Sen efter några år då flyttade vi igen. Inte Härnösand. Jag bodde där ett tag. Man gjorde lite så här pojksträck, men det var ju liksom inget allvarligt så. Sen efter ett tag flyttade vi till Eskilstuna. Här spårade du.
För då hamnade jag, det var för mycket för mig att processa på samma gång som att jag skulle tampas med, vad ska man säga, missbruket hemma. Jag skulle tampas med en omställning av skola, vänner, miljö, storstad. För att jag menar, byn jag bodde i Norrland var så liten så den finns inte ens på Google Earth. Och då är det illa. Är ni med? Mm. Men Eskilstuna, ja, då hamnade jag ju trubbel ganska fort. Vi har varit ganska oroliga. Från att vara den där tysta lilla skitungen jag snackade om tidigare. Så började jag bli mer och mer orolig, aggressiv, utåtagerande. Jag fick mer koncentrationssvårigheter och sånt där. På fjanta med plugg i mellanstadiet sen. Började man högstadiet skulle bli tuffingen om man ställer till med både ena och det sjunde. Men var det, vilken ålder var det du flyttade till Eskilstuna? Ja, jag var ungefär 12. 12, ja. Så jag fick gå... Nej, tidigare, förlåt mig. Ungefär 10 var jag. Jag gick 5-6 i Eskilstuna. Mm. Mm. Och så högstadiet då. Så började man i högstadiet där. Och ja, som det var. Man hamnade ju med de så kallade tuffa värstingarna i skolan direkt. Vi var ett så kallat blandgäng i plugget. Som bestod av både svenskar och invandrare från jordens alla hörn. Ja, vi såg ut som en sån här United Colors of Benetton-reklam ungefär. När vi kom och gick. Mm. Vet du det? United Colors of Benetton. Med olika etniciteter. Ah, okay. Mm. Så det var inte så mycket mer att säga än det. Och vi hamnade ju ganska... Vi var, det som det band oss samman, det var ju liksom att vi drevs av väldigt dåliga tankar, mekanismer och känslor. Vi var ju destruktiva. Vi var ju liksom... Vi slogs ju och skolka. Gjorde inbrott i skolan i skåpet. Och vi ställde till med både ena och sjunde. Och vi började även hänga på fritiden. Och... Jag hamnade ju tidigt i ganska allvarlig kriminalitet. Och... Som parentes ställde jag ju till mig så mycket under årens lopp så att dels ville de skicka iväg mig på en sån här värstingsiglats som fanns för massa år sedan. Och dels så fick jag första fängelsedomen när jag var 17 år gammal för att jag misshandlade en polis. Så det var ju liksom, primärt var det ju stölder. Var det pojksträckan som liksom hade eskalerat? Ja, det eskalerade för att jag hade liksom, jag växte upp i en tillvaro där det inte fanns gränser och regler. Eller någon vuxna som bekräftade ens existens på något vis. Jag försökte vissa gånger i skolan men det är, du vet, det är så här. Den där skitskolan som jag gick på var ju, alla hade liksom, deras signum var ju att liksom det fanns en flock med gullungar, resten var bara skit. Mm. Och jag tillhörde inte gullungarna, det kan ju liksom vem som helst räkna ut. Så det var inte så mycket mer att säga än det. Så det var ingen som satte stopp eller höll på sådär, utan jag fortsatte ju med mitt liksom, det var bara värre och värre och värre. Och man började begå massa brott och sådär då. Mm. Och sen så började det bli droger inblandat. Det var några av mina närmsta vänner började knarka. Nu var det 19, 18 där. Ja, eller 17 och 18 någonstans där. Du gick i gymnasiet. Ja, eller gymnasiet. Jag har varit utsparkad från gymnasiet. Jag började på några så här olika projekt och ditt annat. Mm. Och då började jag... Det var inte så mycket mer att säga faktiskt. Förutom att jag, ja... De började knarka och hålla på. Jag tyckte det var jobbigt för jag höll ju inte på. Jag ska inte ljuga, jag testade ju. Det gjorde jag ju. Mm. Bara för att polarna gjorde det. Det var ju grupptryck och allt det där. Men jag var inte... Så här, de fastnade ju rätt fort, det gjorde inte jag för att jag... Nej, det blev bara fel för att jag hade väl någonting som spökade i huvudet att... Du har ju växt upp med det här, du har ju sett vad det leder till, vad håller du på med? Mm. Så jag var alltså den enda i vårat kompisgäng som inte höll på. Är du med? Mm. Mm. Så de satt pårökta medan du... Ja, det är liksom... Och det, sen så hade vi så här flodvågor av heroin och sånt där som började flöda i Eskilstuna. Och det vart ju bara för mycket alltihopa. Det var LSD, ecstasy, kokain, hasch. Och, allting i umgänget kretsade kring drogerna. Ja, liksom, det började bli det till sist. Och jag menar, jag märkte ju själv att liksom, när man var ute och klippte pengar och sådär, då var det liksom att man gav ju pengarna till kompisarna och, för att de skulle betala skulder. Så att liksom. Mm. Men man ville ju vara en bra kompis. Så det var mycket, det var en sås historia hela det där liksom. Mm. Men jag bröt mig loss från dem i alla fall. Eftersom att mitt... Vad sa du? Var det i samband med den här i 17-årsåldern du kom i kontakt med nazism? Ja, det var det också. Ja. Mm. Så det var ju liksom att... Men jag, det var ju liksom inte jag hoppade på bara sådär. Utan det var ju liksom, det var ju en process det också. Eftersom att jag känner mig... Jag bröt ju mig loss från mina narkomanvänner då, så att säga, när de hade börjat knarka och gått ner sig. Och då känner jag mig liksom så här ledsen och besviken på olika sätt. Och jag var ju världens sämsta självförtroende. Hade jag ju. Mm. Liksom att duga inte till någonting, är det mitt fel att de sticker, är en sån dålig polare att de måste börja skjuta i sig heroin eller, nej men det gick i knepiga tankegångar, jag vet inte vad som flög i huvudet på mig där direkt. Det var en destruktiv miljö. Ja, och jag vart ju ledsen, alltså det var ju det som var den primära känslan jag hade, jag var ledsen och förbannad. Mm. Och det spädde ju liksom på, det vattnade ju liksom de redan dåliga mekanismerna jag hade i kroppen då så att säga, så att jag vart ju... Jag var så här hatisk, jag hatade allt och alla, livet, framtiden sket jag i, jag brydde mig inte om någonting, jag
bara gjorde konstiga grejer liksom så här, typ jag fick bara för mig att slå sönder skyltfönster om jag gick förbi ett och skulle ventilera på fönster. Är du med? Ja, så vänta lite. Vadå, ska vi klippa? Ja. Vi klippar bort hundarna. Så jag håller på att svettas ihjäl här. Mm. Tänk att du sitter i bastun. Åh, det skulle behöva kasta lite lul. Lite lur. Ja, sådär, nu har hundarna lugnat sig igen. Jon, du får berätta om tiden då dina kompisar valde drogerna framför gemenskap och allt ja. Cirkulerade kring just ruset. Det vart ju jobbigt eftersom att jag ville inte ha med dem att göra. Där bröt man sig loss och man befann sig i vad jag brukar beskriva som det sociala ingenmanslandet. Du är ung, du är förbannad. Hatisk. Han var arg. Mm. Mycket liksom, var mycket dåliga saker på en gång. Som liksom, och det blev en ganska explosiv, vad ska man säga, känslomässig cocktail. Och jag fick inte ut det på någon vänster. Jag var så här, och det liksom låg ju grodde hela tiden och växte. Och jag gjorde så jävla knepiga grejer. Jag flög på folk som inte hade gjort det. Var det någon som tittade på mig? Då kunde jag bara gå fram och ge dem en smocka. Och bara så knepiga, konstiga jävla grejer. Efter ett tag, en slump träffade en kille som var skinnskadde. Ja, han var väl liksom, han påstod sig vara opolitisk, men han körde ju lite grann på det här främlingsfientliga lilla skitsnacket. Det var mycket. Var han så 80-tals skin liksom? Ja, han tyckte väl att nej, men jag ska tillhöra den originella subkulturen, men han var lite förbannad så att han drog en massa främlingsfientliga och rasiska skämt. Mm. Och han var väl liksom några år äldre än vad jag var, lite mer slängd i käften, lite mer världsman på olika sätt. Mer slängd i käften än dig? Ja. Okay. Ja, jag vet att den tiden kanske. Jag vet att det låter osannolikt, men så var det på den tiden. Mm. Det kan ju vara lite intressant med lite kontext också att tänka på, om man kommer ihåg tidiga 90-talet, hur det var då också. Mm. När man hade, det var ju när vi hade en ny demokrati som tog sig in i riksdagen 91, och det var inte många år efter det. Vi hade starka rasistiska liksom. Lasermannen, sjukstrat döda, skanderade Sverigedemokraterna i sina demonstrationer. Ja, precis. Ja. Så att det var ju under den här tiden som du mötte den här personen också antagligen. Mm. Eller, precis, för det var just den här eran som det var väldigt mycket nazister i Eskilstuna. Mm. Det var smockfullt. Vilka år? Vart är vi? Är vi 94, 93? Ja, 94, 95 någonstans där. Ja, när det var värst. Och det var ju katastrof alltså. Det var ju hur mycket nazister som helst. Och jag började umgås med den här första skinnskallen. Han var ju skitschysst. Vi var ju på fester och konserter och sånt där tillsammans. Och jag började hänga med han. Jag tyckte det var jättetrevligt. Han presenterade mig för sina kompisar som också var så kallat opolitiska. Men det var de inte. Utan de... Jag vet inte om det var en generell jargong, jag har ingen aning. Men det var ju mycket sån här judeskämt och lite annat. Mm-hmm. Rå humor var det. Mm. Mm. Om allt möjligt, inte bara rasism och sådär. Mm. Kvinnor, ja. Invandrare. Ja. Mm. Och liksom sådana saker, det var liksom en rå chauvinist humor kan man säga. Mm. Mm. Men jag tyckte det var skitkul. Jag skrattade och jag hakade på det där. Yeah. Och började dra och hålla på. Och sen vart efter det led så började han presentera mig för sina nazistiska vänner också. Mm. Och de visste ju vem jag var sen innan på grund av att jag hade hängt med invandrare och att jag hade ett ganska våldsamt rykte. Då visste ju de vem jag var. Mm. Och jag menar, jag är ingen svår människa att ha att göra med. Är du trevlig med mig, då är jag trevlig tillbaka. Så har jag alltid funkat. Jag funkar så nu och jag kommer alltid funka så. Det är inte svårare än så. Varför göra saker svåra liksom? Men de här nazisterna, de var skittrevliga och började hälsa på mig och de var trevliga och började surra med mig och lalala. Och jag tänkte, ja visst. Ja, de är schyssta liksom. Man kanske hade en lite så här tillbakadragen hållning som man så här, vad vill du mig? Liksom, jag hängde med invandrare för att ta sen och så där. Man kanske var lite avvaktande på olika sätt. Mm. Men hur som haver. Ja, men jag började hänga med dem också. Och ju mer man liksom, vad ska man säga, utläste det här sociala algoritmerna, hur de pratade, funkade och resonerade och var till sättet, så var det liksom att jag kände liksom att det var rent impulsivt, kände jag att det här kan ju vara någonting som passar mig. Mm. För att det var ju liksom inte skräda orden, utan det var ju till exempel, såg de någon med dreadlocks, kolla, det är säkert en jävla punda jävel. Fy fan, en kul ansikte på den där jäveln. Det var så här. Och liksom, pam, pam. För det som lockade, alltså det som initialt började locka mig rent, så där i
i fascismen och allt det där, det var liksom det här enkla, hårda och budskapet. Det här liksom, den här ordningen, alltså att man målar upp en slags världsbild att det är svart eller vitt. Mm. Och det finns inga gråzoner. Det är eller. Mm. Att det är enkelt. Ja, exakt. Mm. Simpliciteten i saker och ting. Och vi ska komma, vi ska, på svåra frågor. Exakt, och vi ska komma till det lite senare i programmet. Och saken är ju följande. Att jag började hänga mer och mer med de här. Och jag kände mer och mer att hur hela den här ideologin, liksom det har varit som ett Tetris. Det är liksom giftet kom in här och det började liksom lägga sig som ett Tetris med känslorna jag hade. För att det var så enkelt. Mm. Och det passade mig perfekt. De hade inga problem med om jag säger att jag skulle ha varit en av dem då direkt och jag skulle gå fram och slå någon på käften. Pang! Nu skulle de bara skratta. Snyggt! Härligt smäll! Ja. Du gjorde det för rasen, eller whatever. Ja. Förstår du? Ja. Jag känner igen det där från min tid i antifascistaktion. Mm. Alltså, vi hade ju ett liknande resonemang att det var en stor konflikt mellan en väldigt ond aktör och vi som en form av försvarare av demokrati och de svagas rättigheter. Alltså någon form av Robin Hood-tänk nästan. Att man liksom, man trodde att man själv var betydligt viktigare än vad man var om man trodde. Även att den andra parten, Nationalsocialistisk front var på den tiden, spelade en mycket större, alltså utgjorde ett mycket större hot än vad de gjorde. De utgjorde ett hot på ett interpersonell nivå, att de liksom gick omkring och misshandlade folk och så här, och liksom kunde skrämma 20 stycken nazister, kunde skrämma 2000 ungdomar liksom. Och så. Mm. Men man befann ju sig liksom i en form av Game of Thrones-värld nästan. Mm. Med vi och dem. Det är liksom, det blir en sån här enkla, liksom, vi är goda, de är onda. Ja, men så är det i alla extremiströrelser, men det ska vi också komma till, alltså hur jag ska förklara allt det här med hur det fungerar, hur man tänker och hur det oftast är upplagt. Hur det kan vara kollektivt men ändå individuellt på samma gång. Mm. Men vi kommer till det sen. Ja. Så jag började hänga, om vi återgår till det här med nazisterna, då började jag hänga med de här. De var jättetrevliga, liksom schyssta och bara skulle med och fika och bla bla bla. Och jag bara, visst, schysst liksom. Man började sitta och surra lite grann med dem där och jag var inte intresserad av den här nazistgrejen från början, det var jag inte. Man hade ju liksom det här, Hitler var ju en jävla dåre liksom och gjorde sig och sådär och Auschwitz och andra världskrig och hela den här grejen. Så man var inte så här, nej. Liksom, man var lite ljummen jämte mot det där. Men, vad det led så kände jag ju mer och mer att men det här hon säger om homosexuella låter ju logiskt och vettigt. Ja, men det stämmer. Och när de säger om judar, vänta nu. Ja, men vänta nu. Jag började hela tiden tänja på mina egna moraliska gränser i huvudet. Mm. Mina värderingar och mina moraliska gränser började jag stretcha lite grann på. Mm. Till förmån för mitt eget ego. Mm. För att det var liksom känslomässigt bekvämt att umgås med de här. Mm. De skrädde inte orden. Mm. Nej, men det är judar är skit. Ja, men svartingar är också skit. Bögar, jävla hivspridare. Bla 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 bla. Ja, men hela den där ruttna jargongen. Mm. Och det var ju så här att här blev det, oj. Här kommer de och dukar upp en buffé av värderingar där allting är svart eller vitt. Och det ska föreställa en ordning. Här kommer jag, ett barn av kaos, som har sökt och velat ha någon form av ordning och bekräftelse från en vuxenvärld som aldrig fanns. Mm. Som dessutom jag tyckte svek mig under mitt liv. Mm. Puff! Det var liksom, det var som upplagt. Det var som att bädda för en katastrof där. Är ni med? Ja. Ja. Absolut. Så jag kände ju själv att det liksom, jag började få tag i sån här nazistpropaganda. Och det lät ju snyggt och det lät snitsigt och lät bra, välformulerat. Jag kommer ihåg vad tidningarna heter än idag faktiskt som fanns på den tiden. Och det var så mycket på en gång. Info 14. Ja, Info 14 var ju. Sturmweiger, eller vad heter den? Sturm. Vem? De här pamfletterna ni hade, kommer jag ihåg på 90-talet. Där Sturmer? Ja, och Island eller Nordland. Ja, Nordland. Ja, så det var ju riktigt snyggt producerat. Det var fyrfärgstidning med blank. Ja, alternativmedia fanns det ju. Det var så här, som close-up, fast det var vid maktscener liksom. Ja, jag har ju aldrig varit i närheten av det här riktigt, så att jag vet. Nej, men alltså jag kan förstå så här att det är liksom, jag kan dra tydliga paralleller mellan retoriken och propagandan idag som då. Mm. Det är inga problem, det gör jag när du vill. Mm. Men saken är ju så här att det är liksom, det var liksom den enkelheten och det hårda som lockar. För att jag fick en bekväm, det var känslomässigt bekvämt för mig. Mm. Och sen när jag fick en samhörighet, då var det bara wow. Så jag började låna propaganda, jag plöjde all propaganda. Jag kommer ihåg att internet började explodera, då satt vi nere på biblioteket. Då var jag inne på olika hemsidor på nätet liksom och
lyssnade på sån här White Power musik gratis och sån här, man fick lade ut sån här snips på låtar och det. Är det Jocke Karlsson? Nej, inte, nej. Nu pratade jag riktig musik. Men i alla fall, grejen i alla fall, alltså det var ju så här, och det var ju låtar de satt och skrev, Sieg Heil, och det var ju högtal och grejer, så bara, Iron Eagle, Sieg Heil, Sieg Heil, bara sån här grej. Och det satt jag och lyssnade på och tyckte det där var skitbra liksom. biblioteket runt omkring, de satt runt så här och stirrade med likblekar, och bara, vad fan lyssnar, vad fan gör han för någonting? Vi punkar i frågan så att jag också lyssnade på det här, fast på ett ironiskt sätt. Ja, ja. Nej, men så det blev, jag tyckte det var skitbra, så jag började liksom plöja igenom all, köpa egen propaganda liksom, och jag hängde med dem här, och nu hade jag ju liksom någonting mer att prata med dem om när vi träffades liksom, att ja, men liksom, ja, jag läste så här och den här forskaren sa så här och David det vart, ja. Nej, men så att du vet ju liksom, det vart ju det, som jag sa, det kom som ett gift. Det var ju liksom inte att jag vaknade upp en dag och bara, nu jävlar, nu är det klippt. Nej, men det är väl en, det sker väl en sakta men säkert. Ja, alltså det, jag kan säga så här, det där är ett gift, och är du mottaglig för det där giftet, om inte du är vaccinerad, då är du dömd att gå under i det. Så enkelt är det. Det är inte svårare än så. Ja, för det är intressant, många gånger så tänker man att just kring det här, hur kan man bli extremist? Mm. Hur människor kan... Skitänkel. Ja, det är nog egentligen inte så mycket mer så komplicerat som folk vill göra det till. Folk tror ju ofta att de själva är immuna. Mm. Men det, man säger ju det, när man tänker tillbaka, om man tänker rent historiskt, om man går tillbaka till hur kunde folket i Tyskland, hur kunde de, liksom en stor del av befolkningen helt plötsligt rösta på ett nazistiskt parti som var med hatfull retorik och de, alla de liksom brotten man begick i den nazismens namn. Mm. Och så säger man, det skulle aldrig kunna ske idag, för vi är så mycket bättre idag och kunnigare. Absolut. Och jag tror det, att det... tycker man missar just den där diskussionen också, att alla var nazister. På den nej, där, nej, alltså, nej, på alla var ju inte det, men det finns ju en tyst massa. Ja. Centerpartiet var nazister. Ja, ja. Alltså sossarna hade rasbiologitänk i sin... Liksom, men vi kan ju koppla det till... Om vi, gör, vi kommer till det senare, men om vi tittar på vad som händer idag. Och om man tittar på retoriken inom politiken idag, om vi tittar på Sverigedemokraternas liksom, valframgångar, om vi tittar på Le Pen i Frankrike, hur populär Trump är i USA. Det är samma sak i England med allting kring Brexit och så vidare. Och så säger man, och sen samma personer som sitter och röstar på Le Pen säger att vi skulle aldrig någonsin kunna göra som man gjorde förr. Mm. Det var ju exakt på samma sätt det gick till på den tiden. Det är en sakta förändring. Mm. Det går inte över en natt att folk blir extremister. Inte på individnivå, inte på samhällsnivå heller, tror jag. Mm. Jag tror att det är samma mekanismer både på individ- och samhällsnivå. Och att man ser inte det hända. Det där är liksom ett mycket större perspektiv som hänger samman med varandra, och det är liksom därför vi, där kan vi sitta och klyva hårstrån i en vecka, tror jag. Mm. Det är inget. Men hur gammal, nu var du i berättelsen 17-18. Mm. Så här, och du var, blev allt mer liksom, ja, delaktig. Jag tyckte liksom att det var bara bra. Jag kände mig liksom, för att jag fick en sån bekräftelse, du vet. Mm. Jag fick liksom att höra att jag var bättre än alla andra, och jag berättade om det här dåliga självförtroende jag hade innan. Mm. Jag är bättre än alla andra, du är ju nordbo liksom. Du var det? Ja, German. Någonting sånt där. Nej, German vet jag inte. Jag, eftersom att jag du sisman? Ja, fin. Ja. Nej, men eftersom att jag har finsk påbrå. Nej, men alltså förstår de, tänker liksom... Ja. Så jag vet inte. De kanske... För att det var ju mycket det här med att de spelade mycket på olika saker som de visst kanske skulle falla god jord. Var står urag-grejerna i den här nazistiska hierarkin förresten? Ja, det är nämligen som så här att jag tror inte att det är så många nazister som kan stava till det, mindre vet vad det är. Men om vi ska säga, ja, det är finskarnas ursprungsfolk som i sin tur kom från mongolerna. Och ser man på rasbiologiska centret, så där hade man ju i Uppsala, hade man ju en bild där, och hade en bild på en same, en finne och en svensk, som var ungefär som man ser den här apan till människan i evolutionsstegen. Där samen var väldigt nedböjd så här, och finnen var lite krokig i ryggen, och svensken var en full blodig arier som var på ett... ja, gick rak och ståtlig. Aha. Så att det fanns ju en, i alla fall tidig nazism och rasbiologiskt tänkande, fanns det ju en syn på att det finska folket var en lägre stående varelse. Ja. Ja. Men det här var nog ingenting som kom upp i... Nej, det var inte det, utan det var liksom att jag hade ett våldsamt rykte och jag var mottaglig för det här, och
det ena ledde till det andra som ledde till det tredje och sjunde också. Så jag hängde mycket med de här. Vi, sen, ja, fick man så här visa sig värdig, för att sen liksom när man var ute så här på olika, alltså på krogen till exempel och så där, då var det ju liksom att det blev ju nästan en bråk. Och jag var inte den som klev undan. Utan jag ville ju visa mig värdig, så jag flög ju bara på och körde liksom. Jag tyckte nog att härligt, fan den här killen. Mm. All right, tack killar liksom. Man känner sig viktig och bekräftad. Vart efter åren led så var det väl att vi skulle, ja, månadsskifte, eller nu jävla gosset. Årsskifte börjar närma sig, millennieskifte menar jag. Mm. Börjar närma sig, och jag hade ju liksom gjort mig ett namn i nazismen rätt fort. Bland annat för att jag var livvakt åt den här Dan Berner på Umeå universitets föreläsning 97 tror jag det var. Med den här Carolina Matti, den här doktoranden tog upp honom. Han stod och föreläste och förnekade förintelsen 2,5 timme. Och med argumenten, jag har rätt, ni har fel. Kommer jag ihåg, sett klipp om det. Men då, Rosling. Nej, inte Rosling, utan... Nej, men han, ja. Det, men det är paj, det är clowner båda två. Men i alla fall. Så jag vart ju så här, då vart jag att den filmen, och än idag vet jag inte varför den där jävla tomhylsan gick och lämnade filmen till TV4. Okay. Men det gjorde han. För han hade video. Och där syntes jag, morgonnyheterna. Inte så mycket med mig nu, och det var skönt på ett sätt, för då slapp jag förklara mig för gula alla jävla människor. Okay. Ja, det var då du liksom själv började identifiera dig som... Eller alltså, nej, det hade jag gjort redan innan, men liksom istället för att folk sprang och frågade så här, vad har hänt med dig liksom? Har du gått och blivit nazist? Vad är det för människor du umgås med? Och så här, fan, du liksom... Du har känt mig sedan vi var barn och vad var så här. Då slapp jag stå och fråga, för att jag menar, när folk frågade sen, har du gått och blivit nazist? Ja, det har jag så. Har vi några problem så långt? Nej, vad bra. Då fortsätter vi med våra liv. Och liksom, jag stod ju alltid upp för när jag var. Mm. Det var inga konstigheter. Så med dina gamla invandrarkompisar och sådär, för nazismen... Ja, det gick ju, alltså det gick ju, där vart det ju liksom lite blandad kompott. Det var typ, eftersom att det gick ju bra för vissa och dåligt för vissa. Mm. Men jag vill ju inte ha med dem att göra, jag vill inte prata med dem. Mm. Jag vill ju bara omge mig med vita människor. Mm. I synnerhet nazimänniskor. Yeah. Och man liksom, du känner dig så viktig för att det liksom, allting var... Du hade ett högre mål med dig själv i livet. Yeah. Mm. Från att ha känt dig som en jävla loser, så var du nu en viktig krigare. I maskinen. Yeah. Så för den ariska rasen. Och jag ska misshandla allt jag kan. Och jag svor till mig själv, jag kommer aldrig hoppa av nazismen, jag kommer vara nazist till dörr, och jag ska ha ett hakkors på min gravsten och någon känslomässig white power ballad på min begravning och bla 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 hit och dit. Man höll så på farewell sig. Johnny Puma, ja, någonting sånt. Farewell to our friend, he was a white man till the end. Ja, jobbet om någon jävla såg ut såhär brun utan sol på liket, men i alla fall. Jag hade tänkt mig Dear Mother med Brutal Attack, men skitsamma. Mm. Vad heter det? Ja, nej, men så var det ju. Att du fick ju liksom ett högre syfte med allting. Du tyckte liksom att wow. Liksom, och det som skilde mig ganska tidigt, det var ju liksom att jag förnekade aldrig förintelsen. Tvärtom, jag tyckte det var skithäftigt. Mm. Jag tyckte det var fan var det bästa som hade hänt i Europas historia. För alla bara, du ska neka till förintelsen, du ska lyssna på revisionisterna, bla bla bla. Stick åt helvete, det där är för fan en härlig fingervisning om vad som kommer att hända. Och det är därför är det kanske dags att de börjar ta oss på allvar, och så kanske de sticker härifrån självmat. För att det där var en perfekt muskelvisning i historien. Så. Inom den nationalsocialistiska scenen, hur är fördelningen då mellan historierevisionisterna och de som menar att förintelsen var en nödvändighet, en historisk nödvändighet? Liksom? Nej, den där som ansåg att det var en historisk nödvändighet och som står för den, de är en väldigt försvinnande minoritet. Men så majoriteten förnekar den alltså? Mm. Jaha. Okay. Vad menar, alltså jag, ursäkta min okunskap i frågan, för nej, jag, men vad menar de då egentligen skulle ha hänt då, att allting är en konspiration? Nej, skyllde på tyfus, kapovakter som var sadister, sjukdomar, svält, men ingen hade gasats. Mm. Men de förnekar de existensen av koncentrationslägren i sig? Menar de att... Nej. Utan det såg de som en nödvändighet, men det var inga gaskammare där. Okay. Det var liksom inga industrialiserade massmord. Okej, okay, så det var mer bara arbetsläger? Mm. Ja, de skulle bara jobba, och det var tyfusen som dö på allihopa. Så att du skulle liksom...
Så det var Gulag liksom, fast nazisterna. Ja, precis. Ja. Men det är liksom, de skulle försköna det hela tiden. För att jag menar, förintelsen, det kommer ju alltid vara nationalsocialismens akilleshäl. Det är inga konstigheter så långt. Är du med? Nej. Ja, ja. För jag menar, om du säger Adolf Hitler till någon på gatan, då tänker inte han på Pocahontas remake. Är du med? Nej, men det var... Utan de tänker, oh shit, ja just det, oh shit, så det. För det är så det är. Mm. Det var ett sjukt bestialiskt, industrialiserat och stadsindustrialiserat massinslag. Så långt är vi överens. Mm. Ja. Så för mig på ett sätt, även fast jag var nazist, var det ju så här liksom barockt. Det var liksom så här knepigt. Alltså, fan, du kan ju inte liksom lägga av. Men man skulle kunna säga att du var gammal nazist då, att ni är nära, ifall man skulle dela upp så det. Att den gamla skolans nationalsocialister står för förintelsen och ser det som en historisk nödvändighet. Ja, det... Precis som stalinister liksom ser Gulag som ett, en historisk nödvändighet. Mm. Mm. Det är ingen stalinist som förnekar Gulag. Mm. Medan nynazismen är liksom rörelsen som, in, som börjar skriva om historien. Där på. Ja, det, jag vet inte om det, det måste jag brunna om något riktigt i huvudet på mig. Alltså för att jag tyckte liksom att massmorden var ju skitbra. Jag tyckte det var skithäftigt med de här massmorden. Det är fan flummigt liksom. Fast de jobbar lite sakta, de kunde väl ha tagit några fler. Är du med? Ja. Jag förstår vad du säger, jag har svårt att... Processa vad jag har det. Men jag kommer ju ihåg vad heter Riksfronten, deras flyers. Ja. Där stod det ju, Cyklon B fungerar inte bara på judar, kunde det stå. Mm. Och när vi tar makten tar vi 6 miljoner till. Alltså, så den grenen, Riksfronten, de... verkar ju ha bejakat liksom arvet av konstellationsläget. Ja, för att jag medans... jag förnekade aldrig, jag tyckte det var flummigt. Jag tyckte det var skithäftigt. Men Nationalsocialistisk front och Riksfronten, hur såg relationen ut när de var konkurrerande? Det kan inte jag svara på, för att jag tycker att alla de här Björkqvist, Älgen, Ärleskog och alla de där NSF, de liksom, alltså min clownradar gick igång så jävla illa när jag träffade dem där, och då var jag nazist, observerad. Det är likadant när jag träffade dåvarande Sverigedemokrater och Ultima Thule. Mm-hmm. Jag tyckte, alltså jag hade sån jävla clownradan, den pep hela tiden, blip, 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 blip. För jag tyckte det var pajasar. För den där Björn Björkqvist, det måste ju vara en av de största pajasarna jag har träffat någonsin. Ultima Thule kommer jag ihåg väldigt väl. Ja, jag också. Men, ja, du har ju till och med remixat in dem i dina hiphop-låter. Ja, det har det är roliga. Jag. Men det var ju bara för att den ironiska så. Men om du lyssnar i bakgrunden där så har du även ett Hitler-tal. Ja. Det måste vara den enda rap-låten i världen som har ett Hitler-tal i introt. Var du har Ultima Thule där? Nej, jag. Jaha. Han vet inte vad han ska väga. Han bara, ja. Nej, men Ultima Thule var ju intressant också på grund av att den som jag kände som tyckte allra bäst om Ultima Thule, han hette Voria och var flykten från Iran, och jag har tappat kontakt med han nu, men, och det var många andra invandrare också, som, eftersom jag växte upp i ett område med väldigt, det var väldigt mycket invandrare blandat mellan svenskar, och där fanns det också mycket missbrukarproblematik och så här, men bland Ultima Thule var väldigt populärt. Vi var kanske 13-14 när det här blev liksom populärt, då det var ingen som fattade att det var rasism. Utan då, där satt vi liksom, de sjöng på det här ändå. Mm. Och jag trodde till och med att Ultima Thule förnekade att de var rasister. Ja, det gjorde de. Jävla skitsnack, de är värsta rasisterna. I svensk media förnekade de det alltid, medan i typ engelska Blood and Honor och sånt. Men vi som satt i studion och drack öl med dem, vi fick nog svart på vitt, för Ultima Thule har alltid varit rasister. Mm. Jag vet men man förnekar det för pengarnas skull. Jag kan berätta för dig hur pengakåtare den Ultima Thule var. Ja, men det kan jag förstå lite. För att de... Va? Får höra lite, det kan vi inte sant att höra. För de har ju en renaissance nu. Jaså? Ja, de är på väg in i finrummen igen. Jaha? Ja, Thule ja. Okay. Mm. För jag vet att de gjorde vitmaktspelningar. Nej, inga genuina. Inte? Nej. För det var någonting i tidningarna på den. Men de hade ju liksom en väldigt stor inspelningsstudio i Nyköping. Mm. För de har anslutit sig till Sverigedemokraterna officiellt nu. Så att de är liksom tillbaka in i finrummet efter liksom de här åren på motorklubbar och så. Mm-hmm. Ja. Men strunt i Ultima Thule egentligen. De är rasister och de var säkerligen... Ja, men jag vill gärna komma in på det där, för att de hela tiden har nekat och nekat och nekat. Mm. Men vi kan ta det lite senare om du vill. Nej, vi tar det på en gång då. Du känner de här personligen eller? Ja, jag var där för att det är liksom,
Ultima Thule, det var för mig vart det skrattretande, för att de satt ju tidningarna hela tiden såhär, nej men vi är inte rasister, vi är inte, åh jag älskar bara knätofsar och kungar och allt, och fan det nu var. Topsar också. Ja men det var ju så här, åh svensk historia och vikingar och ja men hela den där cirkusen. Mm. Det bara det att jag har varit lite paff där, för att min dåvarande kompis Jocke sjöng ju ett band som heter Pluton Svea. Ett känt White Power band. Mm. Är du vår fiende? Är du vår vän? Mm. Det var power, white power. Ja, någonting sånt. Nej men så att det vart ju så här. Jag lyssnade på Topan under den här tiden. Ja. Nej men så att vi åkte ju dit för att de skulle spela in. Och jag tänkte, fan. Då visade det sig att Jockes skivbolag. Thule hade ju hyrt ut studion till skivbolaget. Mm. Och jag ser en massa, jag kommer in där och de spelar in en massa white power musik. Och så ser jag ju en massa såna här stora såna här DAT-kassetter. De är såna här. Mm. Som det fanns förra morgonen, ja. Och det var ju skitmycket såna här white power band som stod där. Och då var det så här, nej vi är inte rasister men vi vill ha pengar. Och jag sa, vänta lite nu. Och sen så började jag snacka med den här Ulf Hansen, den här trummisen tror jag. Jag tror han heter Uffe. Thule, var det Nordland och sen Ragnarok? Jag kommer inte ihåg hur den där cirkusen gick. För då var det så mycket tjafs och jidder med allt det här med white power musiken och skivbolagen och det. Ja. Och vi var där. De sprängde ju varandra studior där. Ja, men det ska jag komma till också. Det behöver du inte oroa dig för. Fascinerande. Och då var vi i den här studion. Och jag såg alla de här DAT-banden med White Power. Är det Nordlandsstudion där nu? Vad sa du? Är det Nordlandsstudion där i historien nu? Nej, Nyköpings. Nyköping, ja. Och då är vi där. Och den här Ulf Hansen, han sprang runt där. Och bara, och svartskallar och, men du vet, men vad fan. Det är liksom, och niggers och svartingar och bla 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 bla. Och då var det så här, men du, hörru. Du sa att du grät i tidningen förra veckan att du inte är rasist liksom. Eller är du rasist beroende på vem du träffar? Han var så här, du vet, det var en clownhycklare direkt snabbt, den där jävla Ultima Thule jävla. Mm. Ja. Men det måste ha varit irriterande för dig. Ja, men det är klart. Jag säger att clownradan pep. Ja. Ja. Det är som när en KPM-lärare träffar en sosse nästan. Ja, dumt där. Och jag gick ut så här och jag bara tänkte, men jag skiter i honom. Han bara, du, jag har hört att du har skrivit jävligt bra texter till Pluton Svea. För det gjorde jag. Jag skrev ett par kända låtar till Pluton Svea. Ja, vilka är det du har skrivit? My Blood Is My Honor. Till Jocke Karlsson soloalbum skrev jag Förrädare. Jag kommer inte ihåg det så pass många år sedan. Ja, det var några låtar till Pluton Svea, några låtar till skivbolaget Midgård som gav ut en samlingsskiva. Och några låtar till Jocke Karlssons soloskiva som heter Here We Go Again. Och Torulf Magnusson skrev också några texter där. Känd nazist från Linköping. Torulf Magnusson, är det Legion Vasa? Nej, inte Kurt Linusson, den gamla gubben. Jag vet inte vad han gjorde med pojkarna i skogen, men skit i det. Så saken är ju följande, att jag det var ju så här pajas, han bara, jag hörde att du skriver bra texter, har du lust att börja skriva till Ultima Thule? Och han har ju redan dragit igång min clownrad där, så nej, jag vill inte skriva några texter till, jag är ledsen liksom, men tyvärr. Nej men vadå, du kan inte bara skriva till Svea, du är jätteduktig på att skriva. Ja tack så här, det var lite schysst. Men jag vill hålla mig lojal mot Jocke liksom. Och nej. Han bara, men du får 2,5 per text. Mm. Nej tack så här. För han trodde ju liksom att han kunde köpa. Är du med? Mm. Jag sa nej tack. Och sen sa jag bara ja. Är det han som har hoppat av Thule när du snackar? Nej, det är Trummes. Han är en av kärnfigurerna i Thule. Ja, den där tjocka snubben. Ja, med glasögon och lite. Ja. Okej, ja. Det är liksom. Han var ju. Jag bara, för fan. Jag bara, Jocke, är det mycket kvar liksom. Han bara, nej, vi ska bara lägga lite kör och sådär. Och sen lämnar vi datt. Sen gitarristen var ju där också. Thomas Kron tror han heter. Han gjorde inte mycket väsen. Han var där och bara trevlig. Bara, någon som vill ha kaffe liksom. Så han var ju bara schysst. Men de jävla trummisen som jag störde dem på, de hade ju liksom det här tryckeriet i studion där också, där de tryckte kläder och det. Mm. De hade ju skitmycket grejer i studion, det var ju liksom så här riktigt mysigt där nere. Så var vi där och det var inte så mycket mer att säga. Och sen så efter några år, vart det så här, ja vi ska granska Ultima Thule, media börjar flämta och snacka med hux flux och börjar brinna. Alla bara, AFA ligger bakom det här. Jag bara, nej, men... Nej, vi skulle inte göra det, för att jag menar, men de var ju så jävla fula också, för att de skickar ju räkningarna för inspelningarna från Pluton Svea, det skickar ju de till skivbolaget. Mm. Och det var liksom, de hade ju saltare rätt duktigt. Mm. Så det var inte liksom det ursprungliga priset, och jag menar den där skivbolagsdirektören, det var ingen du lekte med. Jag vet inte vad som hindrade honom att åka ner och slå in huvudet på dem allihopa. Vad var det? Var det Ragnar? Midgård Records. Midgård Records, okej, okay, ja.
Och den människan som drev det. Visst är han som drev Info 14 också? Eller? Nej. Det var en annan person. Jag undrar bara varför han aldrig åkte ner. För att jag hade inte velat hamna på hans dåliga sida. Mm. Det fanns vissa sådana som du, så här, man tar lite piano med. Mm. Den här skivbolagsdirektören, han var en sån. Jag måste fråga, för att jag kommer ihåg att när vi var på internutbildning, antifascistaktion, i millennieskiftet, då fick vi lära oss om de här två stora stridande nazistfalangerna, Resistance och C-18, och hur den liksom var förgrenad i Sverige, och att man nästan bara kunde backa undan och sen låta dem förgöra varandra. Och det har jag har sett det med egna ögon också, när så kallade C-18-trogna nazister och Resistance-nazister har flygit ihop med batonger liksom, av ytterst oklara skäl. Det är ingen oklara skäl, jag kan förklara exakt hur det gick. För att C-18 gick ut med att de ville uppnå white power, white supremacy med terror och våld. Medan Resistance Nordland, den falangen, den lugna falangen, de ville liksom övertyga massorna med effektiv propaganda där musiken var inkluderad. Okay, okay. Och då var det liksom att C-18 stod och sa till de här, men ni vill bara tjäna pengar, ni är ju så här dolda judar. Och så vidare och så vidare. Ja, men det var ju så det var. Tjänade Ryssland, för att jag menar, den här skivbolagsdirektören, han pantsatte så gott som hela sitt liv för att skaffa ett kapital till att kunna ha den enda första öppna vitmarktbutiken i Sverige. Men han var ju en jävla jude, minns han. Åh, din jävla, han är en jävla jude, bla bla bla, höll på så där. Och jag bara, fan, du dum huvud. Och de började ju härja med mig också. Mm. Du tillhörde Resistance? Ja, den lugna, Midgård, Nordland, Resistance-falangen. Okay. Det var liksom min grej. Och så de började hota mig också, du vet. Bara, vi vet att du hänger med honom och du är en jävla jude du också. Lalala. Och jag snappade av direkt och sa, vem fan sitter du och kallar juder i ett äcke liksom? Och, ja, vi började hota varandra och så råkar vi ju träffa varandra på en White Power-spelning i Varberg efter att vi hade blivit jagade av polishelikopter och sånt där. Och det gick som det gick. Papa was a Rolling Stone. Vad är det? Yes! Men då är vi tillbaka igen då. Kanske ska säga det till tittarna. Vi sitter på min inglasade altan. Det är juli månad, högsommarvärme. Jag sitter och svettas som aldrig förr, men ja, man kan inte vara vacker varje dag. Jag gick faktiskt och bytte om till mig, jag klarade inte av att vara finklädd. Men vi, innan pausen så satt vi och pratade lite grann om 90-talet vid maktscen och hur den inifrån. Och hur konflikterna där såg ut och hur den formade ditt liv som nazist. Och så vi pratade om din tid i... Prata om konflikten mellan Combat 18 och Resistance, som väl var väldigt karaktäriserande för just andra halvan av 90-talets vitmakt. Någonting om du avslutade med Daddy was a Rolling Stone där. Ja, men det var mer för att säga att jag... Du backade inte. Det var mer för att kamouflera ett våldsbrott som var ganska allvarligt, som gjorde att Säpo slog ner hela vitmaktspelningen på grund av mig. Men, hur som haver. Jag vet inte vart jag ska säga, men det var ju liksom en konflikt som var, vad ska man säga, och jag tillhörde ju den här lugna, eller jag ville ju med propaganda övertyga folket och liksom vit maktmusik, och liksom det här med att ladda ner vit maktmusik och skicka låtar till varandra, så där rippa skivor, det var ju tvärtabu alltså, för det var ju liksom då, det vart ju ekonomiskt bortfall för rörelsen i sin helhet, men det var ju folk som gjorde det ändå. Man fick inte bränna skivor och sånt där, för det var judiskt att göra och sådär och sådär. Liksom det var en sån här kollektiv semi-paranoia, för alla var judar och kände du inte igen dem, då var det en jude och han var från Säpo och bla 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 bla. Du måste ha 10 pers som voucher för vem det här är och så vidare och sådär. Mycket såna där saker. Lite frimö. Ja, någonting sånt. Ja. Så det var väl som det var. Millennieskiftet närmast, som jag sa. Och då... Vart det liksom att man skulle organisera sig, man skulle samla sig och organisera sig. Det ska bli kampens år och det vita millenniet kommer nu och ladda. It is the age of Aries. Ja, men någonting sånt där. Ja, men det var ju liksom mycket retoriska propagandatal inför det nya millennieskiftet och hela den här biten. Liksom. Och folk så här... Och jag tänkte väl... Ja, okej då. Liksom, folk började liksom hålla på och kolla på nationell ungdom och NSF och såna där prylar. Jag sa, vad fan ska du med dem till? Så liksom jag var så här, vad ska ni med dem till? Det är ju liksom, NSF, det är ju clowner för fan.
Och liksom svenska motståndsrörelsen, de liksom, där får ni ju inte vara skinnhuvud, för det är liksom, de tror att de är så jävla mycket bättre än alla andra och sådär. Vittoris motstånd. Men de hade ju upplöst. Det hade de upplöst. Ja, herregud. Samma sak med Riksfronten. Ja. Hon hade väl 2 medlemmar innan de avvecklades. Vet du om det där? Brödraskapet Wolf, men det kanske var ett. Nej, men det var väl bara att det var ett MC-gäng. Ja. Nej, men så jag fixade väl och donade lite grann där. Och så startade vi en lokala kamporganisation i Eskilstuna som heter E-tunnenes. Som förkortades för Eskilstuna nationalsocialister. Det är lite grann som den här Stockholms fria nationalister. Ja, fast det här var ju liksom mer organiserat. För att jag menar, jag led ju någon slags jävla hybris. Eller om jag led eller njöt, det får de tvista lärde om. Men, eller lärde tvista om. Men det var ju så här, min tanke, min ambition på den här tiden var ju liksom att jag startade lokalt med E-tunnenes. Mm. Sen ska vi ta över hela vitmaktrörelsen och så ska vi heta Svea-NS. Mm. Och det var ju liksom min långtgående tanke. Ja. Så vi var ju tvungna att fixa och dona lite grann för att starta på lokal nivå, och det gjorde vi ju. Jag har inte så mycket mer att säga om det, och vi växte ju alltså explosionsartat, för vi visste exakt vilka knappar man skulle trycka på hos människor och spela på det här med orättvis och måla upp paranoida scenarion och... Hur jobbade man som nationalsocialistisk kamporganisation kring millennieskiftet? Vilka knappar var ni tryckte på? Vad hade ni för sätt? Ja, men så här, typ man körde på en massa klyschor liksom. Alltså det är mycket av det används igen idag. Okay. Mm. Men ni hade väl inte kommit in i en, som idag pratar man ju man inom de här organisationerna väldigt mycket om islamifiering av... Nej, det var inte på tal då. Sen då var det liksom, då var det med judar och invandravåld som gällde. Okay. Ja, för den här judiska... Socialistisk front var ju allierade med Al-Bas. Ja, men det är liksom det här med, då var det med SOG, Zionist Occupation Government, som var den stora fienden, och det var judarna. Ja, och man såg ju Assad och Saddam och gänget som liksom allierade i kampen mot den judiska ockupationsmakten. Mm. Mm. Så det var ju liksom, det... Ja, nu ska jag förklara. Så det, vi höll ju på där, vi gjorde ju medlemskort och vi fixade med propaganda, vi dittan dattan och... massor med såna här grejer, och skillnaden mellan oss och andra nazister på den här tiden, det var ju liksom att när internet verkligen började explodera upp, det var ju liksom inte att vi... Många människor satt ju med huvud och sånt där. Mm. Vi stod ju öppet för vilka vi var. Mm. Media började, det var liksom chockvågorna. Med löpsedlarna haglade alltså flera gånger i veckan. Och... Men du hängdes ju ut i Aftonbladet då? Mm. Ja, det var riksmedia hängde ut med en hot mot demokratin och ditt och annat. Det är ju allting nu för tiden. Men i alla fall. Så det var inte så mycket med, jag sket ju det. Och hängde ut oss som första Salem-marschen liksom när Daniel Wreström blev mördad i Salem och såna där prylar. För det vart ju en viktig politisk poäng att börja plocka på liksom. Ja, det var ju väldigt stort i början. Jag tror Sverigedemokraterna var med till och med de första åren. Mm. Ja, vi var ju där de första åren. Vi köpte en jättestor krans, för att det gick ju bra ekonomiskt för E-tunnenes också. Vi fick ju jättemycket pengar. Men liksom att... I retrospektiv så här, då blev det liksom att det här med öppen nazism är en sak. Men de här dolda som höll med i det tysta, där började när de började, här är lite pengar till kassan och ni får låna bilen över helgen och taxichaufförer som lät oss åka gratis. Men det, ni vet vad det här handlar om liksom. Och sådär, då började man, det har jag malt lite grann fram och tillbaka så här i efterhand. Det här dolda medhållet. Men skitsaksamma, det gick ju bra. Vi... Är det övervintrade nazister ofta? Eller... Nej, inte. Vanlig svensson. Mm. Okay. Mm. Som sympatiserar liksom med dåtida nordiska motståndsrörelse. Ja, men de stod ju för vad vi stod för. Ja. Men de kunde inte göra öppet. Eller de, ja, det var så här, då blir de väl av med jobb och ditt annat. Jag menar, vi gick ju på socialbidrag, fan hade vi ju förlorat. Mm. Men är det inte ändå att många av dem som kanske... De kanske inte stod för allt ni stod för. Alltså rent nej, det kanske de inte gjorde, men det är liksom någonting var det ju. Ja, någon form av... Eftersom att det var mycket ryggdunkar och medhåll och vi hade rätt, vi visste vad vi snackade om och nu kommer de där, det där, du ska se, de där kommer förändra landet och bla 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 liksom. Nej, för om vi tar ett, jag tänker på nu till exempel när vi har 13% eller vad det är som röstar på Sverigedemokraterna, så säger man ju gärna, jag säger det själv också, att ja, men vi har inte 13% som faktiskt sympatiserar med rasistiska åsikter, utan att vi har en stor
en majoritet av de här personerna förmodligen bara är okunniga, rädda och liksom känner sig liksom ja, känner att samhällsutvecklingen är på väg åt något håll som de inte riktigt som gör dem oroliga helt enkelt. Och att de egentligen inte är rasister. Mm. Det är det jag menar, att kanske taxichaufförerna på den här tiden och människor som gav pengar, att de kanske inte var riktiga nazistsympatisörer, men att de hade den här känslan av att ni fortfarande slogs för deras sak, även om de kanske inte det liksom sympatiserade med hela den här nazistiska ideologin som ni stod för. Eller ja, är jag alltså, bara blåögd och naiv när jag tänker ja, så? Det, du har både rätt, jag vet inte hur jag ska förklara, men liksom det rådde ju liksom inga tvivel vilka vi var. Mm. För att vi hade ju liksom märken överallt, vi såg ut som en jävla julgranar med kängor ungefär. Det var ju liksom attiraljer och, och bombajacka och white power när jag åkte ju för hets mot folkgrupper ett par gånger och så vidare. Mm. Jag har inte så mycket mer att säga. Så att det där är, ja, du har rätt. Men i viss mån är jag naiv när jag tänker så. Alltså. Ja, men det är också en halv... Alltså, ska du dra dig till dagens, en parallell till dagens läge så kommer vi tillbaka till det här med samhälle och quick fix. Men det ska vi ta lite senare. Absolut. Ja. Ursäkta att jag... Nej, det är ingen fara. Du får ju laborera med fan. När du säger någonting som är intressant så kommer det upp senare. Avbryt varje gång. Nej, men det är mycket möjligt att det är så. För att det är, men liksom det här dolda medhållet vart det som det vart. Vi hade pengar, vi var i Salem och 1918 och sen så vart det ju liksom de här riksuthängningarna när jag utmålades som ett hot mot demokratin. Jag var samhällsfiende och hela när jag var en av Sveriges farligaste nazistledare och allt vad det nu var. Och vid den här tiden var du 23 eller? 24, ja 23, 24 någonting. Ja. Och då vart det ju liksom att det, jag tyckte inte själv att jag var särskilt farlig. Visst att jag hade ställt till med massa. Jag hade ju liksom knivhuggit folk och gått runt med vapen och slagits hejvilt och sådär. Men du tror faktiskt inte på mig. Ursäkta. Nej, men alltså ska jag berätta vad det var som bedövade det här, alltså bedövade insikten om att jag var en jävla dåre. Mm. Det var liksom, det var dels hybrisen och dels den här generella, det här generella tänket inom all extremism att enda målet helga medlen. Mm. Det finns ingenting som är så egoistiskt som det. Sen jag gjorde det för en högre sak, för att jag menar, till exempel när jag var en brottsling, när jag gjorde illa någon och jag torskade för det, då var inte jag en brottsling, jag var en politisk fånge. En narkoman som gör inbrott någonstans handlar på kockan, du är en jävla brottsling, en kriminell, du är en skitpundare, jag är minsann en soldat. Hybris. Mm. Så funkar det överallt i extremism. Mm. Det är inga konstigheter utan det är bara så det är. För du bedövas av ditt behov av att tillhöra det här högre syftet du tycker det står för. Och kommer vinna till sist. Och då kan för man, du får då känna dig viktig på vägen dit. Ja, du rättfärdigar allt. Ja. Jag hade kunnat skjuta honom i knäskålarna. Och bara säga, men jag gjorde det för rasen. Bra fast jobbat. Fast det är ju ingenting som är typiskt för bara nazister. Nej, jag säger att det, jag säger, det är därför som jag ändrade och sa inom extremism. Ja, just det. Ja. Precis. Mm. För så är det. För jag vet, till exempel, nu har det varit mycket skriver om Pink Black Block i Pride-paraden, att de spottar på gaypoliser och hotar gayborgare. Vad kommer det ifrån? Nej, men jag tycker ja, men alltså, det är samma sak. Alltså, att man rättfärdigar sitt eget ja, det är klart. Hat och militans genom att liksom se sig som en del i ett Game of Thrones. Liksom. House Lannister, House Stark, House Black Block, House Getunennes. Ja. Ja, men, nej, men det är intressant att höra. Men du hängdes ju ut där. Mm. Och jag har ju sett den här dokumentären om dig. Mm. Eller om extremism överhuvudtaget. Det här sa du ju att det här gjorde ju bara att du kände dig stolt på något sätt. Mm. När du egentligen så bara gav det mer. Alltså du hade redan mer innan. Mm. Men när du hängdes ut så blev det ju nästan så här ännu värre. Ja, det gör det ju. Ja. För att liksom de gav ju mig politiska muskler som jag inte hade. Inom organisationen helt plötsligt så vart det ju, ja, även om du... Jag tror jag fick ju ännu, i ett hennes, det flödade till medlemmar. Hur många var ni ungefär? Och hur såg tillväxten ut? Tillväxten, det var... Rena Nasdaq, det var bara small upp. Nej, jag skojar. Nej, men det är så här... tillväxten gick ju bra, nej men alltså rekryteringen gick ju bra. Att vi, det var ni 50 var ju bara... stycken? Var ni 100 stycken? Ja, 150, vi var väl i alla fall 40-50 aktiva. Sen hade vi en massa supporter runt om. Ja. Så runt totalt om. Kanske kunde ni få ihop en 100 personer? Ja, lätt. Ja. Det var inga problem.
För vi hade ju liksom de närliggande områdena, alltså Katrineholm och Strängnäs och sånt där. Mm. Mm. Som tillhörde oss. Så när det var möten och sånt där, då kom ju de. Så vi var ju ganska många där och så vi arrangerade ju fester och såna där saker för hela vitmaktscenen i Sverige och sådär. Och då kom det alltså hur mycket folk som helst från alla delar av Sverige. Oj, jag tror när nästa fest, ja men vi planerar så vi kan åka. Ja men när ni var som flest där på slutet av 90-talet, början på 2000-talet, var det väl en 5-6 tusen liksom hela Sverige? Mm, det var det. Och det är ju liksom... Var det i eran organisation? Nej, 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 fan. Nej, alltså, nej men alltså nationalsocialistisk front. Mm. Ja. Mm. Och det är väl, jag vet inte hur många medlemmar, Vänsterpartiet, Centerpartiet, alltså så här 5-7% partier har riksdagen, men jag kan ju tänka mig att det ligger där kring, kanske, mellan 5 och 10 tusen medlemmar. Ja. Och sen finns det ju den här tysta massan bredvid som är med och liksom bidrar rent ekonomiskt och som är tysta. Mm. Som förmodligen är mycket större än så, givetvis. Klart. Jag menar, sätter du in 100 spänn till Sverigedemokraterna och skriver donation, vem fan ska veta att det är du? Ja. Mm. Ja. Okej. Okay. Varför tror du att de har blivit ekonomiskt oberoende för? Ja, jag tror att Sverigedemokraterna är ju ett annat kapitel i sig själv. Ja, det är det ju så självt. Men alltså om vi säger, okej, vi var så här freelance, lite en lokal terrororganisation, eller kampcell eller vad man ska säga. Ja. Så det var ju som det var, det gick jättebra för oss. Så vi blev uthängda i tidningarna, kartlagda och hela den här grejen. Mm. Men så liksom blev det ju, det som blev alltså hela den här erans fall, det var ju liksom dels den här interna konflikten som bara blev mer och mer infekterad. Blev mer och mer skitsnack i rörelsen och lojaliteten började krackelera. Ja, sen var det ju mycket tjafs internt mellan organisationerna. Liksom SMR pekade fingrar åt NSF som pekade fingrar åt oss. Och sen och såna här lokala små kampceller, men det går ner nu jävla töntar och bla bla bla. Det var mycket så här översittad attityd på olika sätt. Och folk snackade bakom ryggarna på varandra, gick och satt på varandras brudar. Snackade massa skit, började slå på varandra på vit maktspelningar där alla skulle vara bröder. Så hela den här illusionen började ju fallera. Mm. Kring millennieskiftet eller? Ja, efter. Efter. Ja. Så allting började ju krackelera. Mm. Och det, liksom, det hände ju mig saker och ting personligen också liksom, som blev fel. Och jag började liksom, till exempel den som jag trodde var min bästa vän på den här tiden, han hade gått bakom ryggen på mig och hållit på som fan. Och liksom tagit beslut med Tuna NS och sånt där utan att ha rådfrågat mig på olika sätt. Bakom min rygg. Vad var det för typ av schismer liksom? Var det ideologiska schismer eller var det mer liksom tjafs med? Nej, ideologiska men också, det fanns ju mycket personligt skitsnack med. Mm. Men... Och jag tänkte liksom, men hörru, ska inte vi liksom hålla varandra om ryggen? Skulle inte vi vara ett enat brödraskap liksom, det är Aryan Brotherhood eller whatever. Så liksom, skulle inte vi vara såna? Nej, det är skitsnack och prestige gick före. För många egon blev sårade i den här rörelsen. Men jag tänker, den här typen av... För du var ju ledare, du var ju grundare till den här organisationen också. Och min syn utifrån är ju att man inom den här typen av organisationer har en väldigt tydlig hierarki. Och att man har ett samhälle utan man tror jag, det är inga demokratiska rörelser nej, man röstar fram sina ledningar utan jag tänker så här, om det blev väl, jag kan tänka mig att mycket av de här problemen handlar om någon slags personlig maktkamp om vem som ska ha ledningen. Det var det redan i tredje riket, vem, alla bråkar och tjafsar om vinna Hitlers gunst. Så det alltid var det så. Det har alltid varit så. Ja, kommer tänka, alltid vara så. Då ligger det egentligen förrän man... Och det är ju det som är på något sätt faran, tänker jag, med... det ser man. Om man kollar på Sverigedemokraterna igen, där har man ju Jimmy Åkesson. Och där har ju han blivit... han är ju viktigare än partiet i mångas ögon. Det är heja Jimmy-grejer. Man har en ledare. Och det är ju det som är på något sätt faran med, inom, även om vi ska ta den här extremhögen där du var inblandad i, den väldigt öppna, tydliga... Det riktigt farliga är ju om man får en ledare som alla ställer sig bakom. Men det var ju det som var min långsiktiga ambition. Att de skulle ställa sig bakom dig. Ja. Ja. Och det fallerade med kostan. Ja, det var bara för mycket alltihopa till sist. Alltså, det var ju...
hände ju en massa saker och sådär. Det blev för mycket till sist. Alltså, jag började tvivla jävligt mycket. Alltså på beteendet. Alltså, för att det är så jävligt mycket. All extremism präglas av en sjuk dubbelmoral. Och då menar jag... All extremism präglas av en jävla dubbelmoral. Det går inte, det är ingen extremist på den här planeten som kan praktisera det de predikar. I så fall får de sitta på en stol och titta in i en vägg. Och leva på ekologiskt vatten. Ingen kan praktisera de predikar. Och det är nazismen och ingen annorlunda där. Det är liksom det, och brödraskap en för alla för den skitprat. Men det är skitprat. Men i det här också så måste du ju börja tvivla på själva ideologin. Nej. Det var inte det. Det var beteendet som började så tvivel hos mig. Mm. Liksom det här med folk som så här smygknarkade, du vet. Och vi skulle ju, ja, men vi är mot droger för vi tror på att stärka den ariska själen så vi hatar knark och blablabla. Men det var ju många som liksom så här typ drattade i sig lite så här fludder och det. Rohypnol och sånt där innan vi skulle clasha ihop med rödingar och så. Rökte lite hash här och där, men vad fan, det var bara en engångsgrej. Och någon som började sniffa, någon som tog en liten näsa schack för att orka kunna supa en hel spelning i Tyskland. Alltså ett par dagar i Tyskland och såna grejer. Men vänta lite nu. Sen den här, den så kallade heliga ikonen Ian Stewart i Screwdriver. Han var ju bara en simpel knarkare. Ursäkta, jag ska bara se till Lund. Ja, men liksom Ian Stewart som var så jävla viktig i Screwdriver. Han var ju en pundare. Vad tror han orkar spela in så här 40 låtar på ett dygn? Det är ju för att han gick på schack. Och att han körde ihjäl sig på fyllan. Nej, men det var en judisk konspiration för de skar hans bromsslang. Det var ett jävla white trash med en gitarr. Det var väl inget annorlunda. Han var lite banbrytande i och med att han bröt sig där han lyckades rikta in oj-scenen till white power och ren genuin vitmakt. Men märkvärd, jag förstod aldrig det här jävla blinda dyrkan av Ian Stewart. Han var, jag tycker inte att han var någon märkvärdig. Punda trash, gitarr. Nej, men så att det var mycket liksom omkring det här. Och sen så fick jag ju reda på mycket så här folk som hade snackat skit och liksom... Och så de jävla nassarna med sina jävla hundkamper. För de tyckte pitbulls var ju liksom en fluga bland nassarna. Det var ju bara sjukt. Ja, vi ska ha hundkamper. Ska du följa med? Jag blir dum i det jävla huvudet. Så som att jag skulle titta på en hundkamp. Jag som älskar djur med något annat. Nej, jag ska definitivt inte med så. Ja, bara lite nöje. Men vi köpte ett tv-spel, för fan. Nej, men förstår du? Det är så här, det var bara patetiskt. Alltså, till slut började det stå mig upp i halsen ganska mycket, så jag började liksom backa lite grann och jag ville bara ta liksom lite av mental timeout och sortera mig själv lite grann. Var det i samband med det här du träffade han på Nej, det kom lite senare. Okay. Men jag träffade däremot en tjej som var min sons mamma. Mm. För vi träffades via, hon kände någon som kände någon som hade en polare som var kusin med någon som bla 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 bla, som var en brorsa som var med i ett och hennes. Och så vidare och så vidare. Ja, det var inte så mycket mer med det. Och vi började träffas och var polare och ditt och nattan. Och sen så kom ju det här. Titta på filmen. Och så blev det som det blev. Så jag började umgås mer med henne. Än vad jag började umgås. Alltså jag ville vara med nassarna. Och det, jag kände ju att jag hade ut mer och umgås lite grann med henne. Sådär. Och sen så tog det inte särskilt lång tid. Och råkade jag ha en dum kula i loppet. Så hon vart ju gravid. Dum kul. Ja, det kanske taskigt säga om hans barn har en dum. Nej, men alltså, förstår jag menar. Ja, det var inte planerat med andra ord. Det var det var skarpa skott, kan man säga, i musköten. Ja. Snusköten. Nej, men så att det var inte så mycket mer att säga än det. Och då liksom, livet ställde sig på sin spets då. För att jag menar, kan säga, det var världens sämsta tillfälle, men det var det bästa som kunde hända. Nej, det är ingen fara. Men som jag sa, när hon blev gravid, då liksom, det var ju saker som ställde sig på sin spets. Jag hade börjat tvivla ganska mycket. Hon blev gravid. Och sen så blossade det upp debatter i media av någon knepig anledning där det stod nazist. För att media är ju media, det är inte så mycket mer säkert än det de är som de är. Mm. Och ordet nazist på en löpsedel, det säljer ju så. Eller det gjorde det då i alla fall, i och med att det här var ett hett ämne. Jag fick höra lite inside information för några år sedan att jag var en guldkalv för den lokala pressen. Rätt så fort de skrev om mig, då sålde tidningarna till slut. Då gick upplagan upp. Ja, men det var tydligen så. Ja. Men jag kan inte svara på det, jag var inte där och såg det, så skit jag. Men det var en debatt som började blossa upp.
Men yes, då är vi tillbaka. Vi får prata om att du där någon gång 2001-2003 började uppleva en dubbelmoral. Ja, men det, så var det ju. Alltså, fan. Ja, 2000-2001 främst där. Liksom, för det var ju en jävla dubbelmoral i nazismen. För det är det ju. Det var ju mycket som fick mig börja tänka till. Det var mycket som hände. Hände sig som avlöste varandra i mitt liv. Jo, du träffade en tjej, du pratade om det. Och sen var ju hon gravid och så liksom lovade jag min cancersjuka morfar på dödsbädden att jag skulle förändra mitt liv. Och det var mycket. Och sen så parallellt med allt det där som grädde på moset, det var ju liksom att en debatt började blåsa upp i media. Mm. Med en man som heter Mohsen Hakim från Iran. Och han var så här, jag började tänka liksom, han skrev någonting, någon över, jag kommer ihåg, det var det som fångade. Han skrev någon jävla artikel om blablabla bla, bla, nazister, vi måste ta debatten med nazisterna. Och så här. Han är den första någonsin som har föreslagit det. Mm. Alltså, för mig var det när han är första. Jag tänkte, fan skriver han på någonting liksom. Så jag läste igenom det där. Och han motiverade, blablabla, bla, bla. Jag är trött på att prata om dem, jag vill prata med dem nu. Okej, så vidare. Så och han fick ju en hugg i replik, debattrepliken, han fick han ju hugg som fan. Och folk som hugg emot. Men han såg på sig. Nej, han motiverade så jävla snyggt och lalla. Och jag var ju så här, wow, jävla dålig liksom. Så här, det normala mönstret var ju liksom att ja, någon börjar tjafsa emot, men då ger jag mig på en gång. Han brydde sig liksom inte. Jag var så här, wow. Ja, han hade sen, följde han på TV för att han fick en debatt, men inte med genuina nazister, utan han hade dåvarande Sverigedemokraterna och blågula frågor hette de, som han tog in på högskolan, och han gjorde bort dem så stenhårt. Mm-hmm. Dåvarande chefsideologen för Sverigedemokraterna som heter Johan Rinderheim satt där i TV och han bara, eller alltså han bara gick på knock hela tiden, Mohsen. Ta. Ja, men de här faktarna säger ba. Och när han bara satt där som en jävla tomte, bara fattar ingenting. För Hakim bara mördade med argument. Mm. Och jag bara shit liksom. För jag, även som nazist ska jag undersöka, jag var aldrig förtjust i Sverigedemokraterna. För att det är liksom, de stod ju för en demokrati. Jag vill inte ha demokrati på den tiden. Är du med? Ja, absolut. Ja, men ni ska rösta och ni ska dittan och dattan och era jävla kungar och knätofsar och bla bla bla. Och återigen liksom, jag var bara så här, stick åt helvete. Tyckte jag, för det var jävla mjuk. Jag kallar det för fluffnazism. Är du med? Okej. Okay. Mm. Så jag var inte förtjust Sverigedemokraterna då. Och efter att Mohsen Hakim hade gjort bort dem i TV, då var det så här, den som kallar sig Sverigedemokrat eller sympatiserar med Sverigedemokraterna från oss kommer jag personligen slå ihjäl Sverige. Efter att han hade sågat dem, jag bara shit, alltså, fan han gjorde bort dem. Och sen var, ja, det var ju mycket kring det där. Och Hakim stod ju mitt föran. Han var ju hatad av alla. Vänstermänniskor hatade ju Hakim, nazisternas bästa redskap och lilla onkel Tom, iranier och lalala, vad han nu fick heta. Han fick ju massor med sådana här mysiga epitet. Som, känner igen det där? Ja, men som även som vänstern kastar runt sig med än idag. Ja. Stubbelslickare, ja, det finaste jag blivit kallat för. Ja. Och högern hatade ju honom för att han var invandrare. Han var iranier. Mm. Så han stod där i mittfåran och han stod bara liksom, men det verkar som att han stod liksom och njöt i den här duschen av shitstorm han fick. Han tyckte det bara var kul. Men han stod på sig. Mm. Till och med regeringen skrev brev till honom och säger, Mohsen Hakim, du får inte ta in nazist på högskolan. Han liksom tog inte av sig hatten och förlåt massa, jag skäms massa. Nej. Inget sånt där. Han bara, men du stick du, det här är mitt program. Jag är exekutor, jag gör vad jag vill. Jag liksom typ så. Alltså fast i akademiska ordalag. Mm. Det där väckte ju liksom respekt hos mig. Jag tänkte, fan vad flummig han är. Vilken jävla lirare, tänkte jag. Tog du kontakt med honom? Ja, jag gick fram till honom. Okej. Mm. Jag gick fram till honom. Hur gick det till då? Nu var kafeteria i centrala Eskilstuna. Jag gick fram till honom och sa, hejsan. Jag har sett dig i media, så det är du som är Mohsen Hakim. Det var trevligt att råka, så jag måste bara få hälsa på dig. Så. Och så skakade han med honom. Och han tittade upp på mig och bara, oj. Ja, och det är du som är den där galna nazisten jag har läst om i tidningen också. Du har också funnits i media liksom. Han var ju rolig som fan sådär. Så jag började garva. För han såg ju så jävla roligt också. Så jag så här. Ja, nej, så vi, det slutade ju med bordsamtal och en ganska ökänd dialog som blev nationellt känd under mitt avhopp.
Och då var du fortfarande i dubbel? Ja, det var jag. Ja, okay. Ja, absolut. Men jag kunde inte låta bli, Mossen Häcken, för jag tyckte han var så häftig. Mm. Var det här före eller efter då du varit sviken i Stockholm på... Nej, det här var före. Före, ja. Mm. Och då var det ju liksom att... ja, det var ju liksom början till slutet där i Stockholm. Och ja, och nej, så vi började surra där och vi satt när han bjöd på fika och vi pratade och det var jättemycket runt omkring och omkring och allt vad det nu var. Och det var så jävla roligt för han plockade ner mig så jävla snyggt på jorden, alltså jag kommer ihåg den här dialogen fortfarande. För han frågade ju mig liksom, varför har du nazistiska åsikter? Han var ju så här rak, han fluffade inte utan han bara frågade. Så, och jag gick på autopilot och sa det, för jag är din jävla svartskalle, du hör inte hemma här i det här landet. Så jag älskar Sverige och du kan sätta dig på en jävla flygande matta och sticka åt helvete därifrån. Så. Så, ja, du har ingenting här att göra för jag älskar landet och du förstör det här landet. Och då blev jag ju lycklig och jag var så nervös. Jag tänkte, fan är honom? Han började så här, jaha. Så här. Och då var jag nervös för att det där är inte det sociala mönstret som brukar följa efter en sån förelämpning. Han bara, vi kan jämföra dig och mig, sa han. Och jag tänkte, ja men jag är Ubermensch, white power, bla bla bla, det här kan aldrig förlora. Så han drog ju liksom olika exempel hur han hade jobbat i Sverige och hur jag hade jobbat. Så han bara, ja men jag utbildar civilingenjörer varje dag för det här landet. Jag har aldrig fått bidrag för mina studier, jag alltid jobbat för mig själv, betalat mina skatter. Och idag är jag liksom lektor i kvalitetsutveckling, sa han. Jag utbildar civilingenjörer här borta på högskolan varje dag för Sverige, sa han. Han bara, det är jag. Han sa, nu ska vi titta på dig, sa han. Nu drar vi samma liknelse med dig. Och jag bara kände svettpärlan börja hoppa fram så här. Han bara, du är kriminell nazist och du har gått på socialbidrag, du är dömd för, liksom, du har ett register som en indisk telefonkatalog. Och liksom, ja, men liksom, förstår du, han drog fram hela mina negativa sidor. Så då sa han ju det till mig, att om du älskar Sverige, sa han, kanske du ska sätta dig på den där flygande mattan och skicka åt helvete därifrån. Och det var ju bara att tacka för kaffet igår. Alltså. För det var ju så snyggt, det var så snyggt jobbat. Alltså. Men samtidigt som han var bestämd, men han sa saker ändå, bestämt men ändå med glimten i ögat på någon vänster. Mm. Och jag fick en så sjuk respekt för honom. Jag vet inte om det var någon slags affektiv masochism eller någonting. Men jag fick någon sjuk respekt för honom. Mm. Men det var inte så att han liksom... jag antar att det här... Han, det här första mötet. Mm. Okej, du säger att det var bara att sticka därifrån. Men jag antar att det var ju... Även om det säkerligen liksom lade grogrunden i någon mån till... ditt avhopp senare, men det var ju inte så att du förändrades över en natt här heller. Precis. Nej, men det, vi kommer till det. Ja. Så det var ju så mycket som avlöste varandra, men han bjöd in mig i alla fall, för han skulle få ha en debatt som hette Fritt Forum i Mälardalens högskoleaula. Mm. Som hette Fritt Forum. Och där ämnet var nazist, mediauthängningar och bla bla bla. Och då bjöd han in mig, för han var exekutor och arrangerade hela den här grejen. Så han sa ju, ta med dina kompisar, kom. Och det gjorde jag ju. Och senare, men det var ju liksom, det var i Stockholm där, det kom ju emellan. För att då var det ju så här, vi skulle åka, episoden i Stockholm var ju liksom att... Det var 2006 eller? Nej, fan, tidigare. Då var det liksom, det var ju så här, när vi sprang och delade ut flygblad, för då var det så här en för alla för en. Men jag tänkte att jag skulle delegeras till medborgarplatsen där det var väldigt mycket antirasister, antifascister och annat. Och jag kunde ju plocka för mig. Så jag skulle ha några nassar med mig där och dela ut flygblad om det här Salemordet som alla tjatade sönder hela jävla tiden. Mm. Ja, och vi delade ut flygblad. Jag kommer ihåg att Tåström och Magnus Uggla kom och tog flygblad. Tack så mycket, bara lyfte upp solen. Jag läser det sen. Ja, jag hörde du så. Så mycket med det. Och sen så började liksom antifascisterna samla sig. Liksom, och jag sa till allihopa där med som jag var med att nu får vi liksom hoppa upp nu. Liksom, för att nu börjar det hetta till. De kommer samla människor och det kommer kurra loss. Så. Mm. För jag hade redan punktmarkerat flera stycken på olika ställen på era medborgarplatsen och de visste ju vem jag var för att AFA hade ju min stora bild hängt på deras första sida på internet en ganska bra tag. Mm. Att jag var den primära fienden nummer ett. För hade de snott våran bild där jag poserade framför ett hakkors. Fienden nummer ett eller något sånt där liknande hade AFA hängt ut mig på hemsidan och sådär. Mm. Ja, visst. Och det tog väl inte särskilt lång tid för nu började kurra loss där och liksom... mina så kallade vänner, de bara, spöar de jävla rödingarna, vi ska döda rödingarna om de kommer och lalalala hit och dit och de börjar hålla på sig där, du vet. Och jag tänkte att vad häftigt, då är bra, då kan jag känna mig lugn. Om att mina polare backar mig, coolt liksom, för jag backar ju dem. Mm. Jag tror den 20-25 minuter till och jävlar, då hade de ju dragit ihop mycket, massor med folk och vrålade. Vad jävla nasse, jävla här, döda de bara. Och vi var ju numerärt underlägsna. Men jag sa ju bara att ingen backar, ingen viker, så jag bara.
Och så här började liksom, jag knäckte ju bara knogarna. Nu kör vi inte bara helvete, så blod eller ingenting. Och bara, jag pratade ju för döva öron för de där som jag var, men de sprang ju därifrån. Så jag stod ju ensam där mot typ 25-30 antirasister. Och på den här tiden, jag kan ju inte avgöra än idag om jag var typ för fet för, eller för stolt för att kuta därifrån. Det kan jag väl låta osagt, det kanske lite av båda. Men jag sprang inte i alla fall. Åh, jävlar namma, vet du, det var, jag fick ju in... Ja, det var ju bara slå hej vilt omkring så gott det gick. Och det var någon bakifrån, pang, slog mig där. Och det var blod, yde och... Det var ju så här lördagsplanörer som hade liksom ringt polisen. För de såg att någonting skulle hända. Så polisen kom ju relativt fort. Så där kan man ju kanske tacka polismakten för att jag inte blev ihjälslagen liksom. Och jag vart ju gripen för ett Södermalms polisstation. Och Robert Westerlund vart ju gripen i samma veva. Och han åkte ju på däng som satan i arresten. För han hade ju precis publicerat någon jävla artikel in på 14 om att Jack Arklöv och polismorden med Alexander var det bästa som kunde ha hänt kampen. Och bara, oh shit vad han dängde på. Och fan vad de dängde på honom. Så vi på 14 bara, kan du göra en intervju om händelsen där? Ja, det kan jag göra. Så de publicerade en intervju med mig då. Tiden i arresten och liksom hur de slog hans huvud i golvet och sådär. För det var de var inte trevliga polisen den gången. Alltså, fy fan vad stryk han åkte på. Ja, han blodig och jävligt bar om honom till cellen. Och så, han bara tittade på mig och bara flinade så här, liksom, blodig och jävligt. Och jag satt där och de förde in med cellen och jag var så jävla arg med cellen. Fy fan vad arg jag var. Alltså, usch, jag låg och kokade. Blodet kokade, du vet. Men det var inte på grund av AFA. För jag vet ju själv att hade det varit tvärtom, då hade vi gjort samma grej. Så det var, jag var inte duggar på AFA, absolut inte. Eller skitklart man inte vill ha en smällare här där. Det är inget knepigheter så. Det var väl helt... Men det var ju er fiende liksom. Det är the name of the game. Befinner du dig i en sån värld, då kan du liksom inte cherrypicka. Mm. Du är någons fiende och du har någons fiende. Mm. Du har fiender och du är någons. Det är det här svart och vitt. Ja, liksom. Precis. Ja. Helt plötsligt blev du... Du var ju arg på... De som... Ja, jag var på de där som kutade därifrån. Döda jävla rödingar. Så bara pssch, drog de som jävla seriefigurer. När det hettade loss. Och jag var såhär bara... Och sen så här, skitsamma. Jag var till gripen under störande av ordning och dittan och lattan. Och så där, det vart inga misshandelsanmälningar. Utan de tog mig för störande av ordning. Kastade in mig i Södermalms polisstation. Och så mycket mer att säga. Jag kom ut. Polare plockade upp min bil och åkte hem. Och då skrev jag en artikel om hela den där lördagen. Att vilka jävla klåpare ni är liksom. Jag sammanfattade artikeln och skrev det. Att vilka jävla klåpare ni är. Varför springer ni för? Vilka fulingar. Och den låg ut på nätet. Och då började folk ifrågasätta mig. Varför skriver du såna här artiklar för? Ja, det var typ det som hände. Kan ju bero på det. Nej, men så där var det väl inte. Jag var så här, men var du där? Nej. Okej. Okay. Hur kommer det sig att du har den här... massiva förstahandsinformationen om du inte ens var där? Nej, min flickväns brorsa var där. Jaha, var han en av dem som sprang? Nej, han sprang inte, han omgrupperade. Jätteroligt. Ja, okej. Okay. Jag lät det bara vara, alltså, för att den ena jämn var ju för fan dummare än den andra och där fick jag det, svart på vitt, apropå svart på vitt. Mm. Åh, du vet, de höll på, åh, för fan vad de höll på. De bara, men sådär gick det inte till, sådär gick det inte till. Och då till slut vart jag bara sned och sa det, hörru, jag har varit gripen, jag har varit anfallen, jag har ärren därifrån, mitt blod rinner där, så. Du var inte ens där, men du talar om för mig vad som hände och inte hände. Skäms du inte så? Är du helt, är du blåst i huvudet på riktigt alltså? Fan, men vadå? Jag bara, nej. Ja. Den jag ville hade haft med mig däremot på den tiden, det var Jocke. Men han var i Thailand på semester. Mångkultur. White power in Thailand. Ja, skitsaksamma. Men jag sa det till honom också att det här är bara... Liksom, han bara, ja, men jag är med nästa gång. Jag tänkte, det är ingen nästa gång. Men så ja, var det mycket då. Så gick vi på den här jävla debatten i alla fall efter mycket gånger. Men Mårten Hacken hade bjudit in oss på den här Fritt Forum. Då gick vi dit liksom och det var en värdig debatt och de sa att liksom innan vi gick in och sa de att ni får inte hålla på och vräka ur så här, ja, judejävlar och neger och sådana där, alltså nedsättande saker. Och vi sa att men det är helt okej, så perfekt, vi är med, vi spelar efter dem. Så ni skulle försöka ha en intellektuell debatt, en lugn? Ja, det vart en intellektuell debatt, men det var ju bara jag och Mårten Hacken. De andra, satt. Vad var det för andra där då? Det nej, jag hade ju polare med mig liksom där på där. Och det liksom, det vart ju såhär sus i aulan. Du vet ju aulan, ser du? Det var såhär...
alla liksom hämtade Anna när vi kom in där. Men vi hade ju blivit inbjudna och man såg tv-kamerorna direkt. Man följde oss överallt. Och shit vad jag var. Ja, men det var ju jag och Mossen satt ju hög som fan där. Mm. Men det här måste ju också vara en liten power trip. Ja, det är ju klart att det blev det. Men jag hade ändå börjat tvivla och det var ju så mycket som hade hänt. Så att ja. Men du hade börjat tvivla på människorna. Mm. Det började så. Ja. Ja. Det här... ideologin, hatet ja. Och vreden om det, det, liksom, det, hade jag liksom, det hade ju integrerats i min ryggmärg. Ja. Det tvivlade jag inte någonsin på. Jag tyckte fortfarande att white power var rätt en lång tid även efter jag hade hoppat av. Stod jag fortfarande för white supremacy. Mm-hmm. Ja. För det var ju liksom, det är, som jag säger, jag vaknade inte upp som Jesus och deleva och älskar nej. Alla och jag började fjärta glitter rätt vad det var. Något sånt var det ju inte. Mm. Fjärta glitter? Ja, men som en rosa Disney-film och min lilla ponny eller sånt skit. Nej, men alltså, förstår du vad jag menar? Så att det vart ju liksom, nej. Det vart ju som det vart. Efter debatten alltså, då kom ju Mossen Hacken fram till mig. Han bara, Jonny, jag måste prata med dig, säger han. Och jag bara liksom, aha, hur menar du då? Liksom, han bara, jag vill prata med dig. Han bara liksom, du är så fruktansvärt duktig och charmig och social och intelligent och du var en väldigt skicklig och värdig debattör, sa han. Han bara, du överraskade mig positivt och han stod och liksom bräkte ur beröm. Och jag liksom så här typ kollat mina polare, de bara liksom så här, vad vill han? Liksom så här. Jag bara, men kom till saken Mossen Hacken, vad vill du? Då sa han det till mig där då. Om jag någonsin skulle vilja hoppa av ska han bli min vän, stöd och mentor till mitt avhopp bort från naziströrelsen. För han sa det, du är värd så mycket mer. En människa med din intelligens, sa han, du är värd så mycket, mycket mer. För han sa det, du må vara nazist, men jag har redan kunnat urskilja att du är intelligentare än 95% av eleverna jag har här på högskolan, sa han. Och vart man så där. Word. Ja, men så det han sa att jag vill att du ska, jag vill inte att du ska vara där. Jag vill att du ska göra någonting vettigare i ditt liv, sen får man nog lära tvista igen vad det, hur det blev med det. Men så jag gick ju liksom av visst och sa han, ta min hand och hoppa av, säger han. Ta och hoppa av här nu. Jag bara tittat på mina polare och bara nej, det kan jag inte göra. Och tittar jag bara på honom, han bara, nej, jag fattar kompis, det är lugnt. Ja, det var kul det där. Men jag ser för mycket om honom, men alltså det värsta i hela avhoppet, det var ju liksom inte det här. Jag visste ju att det var the name of the game, det skulle ju bli, det var kampen med sig själv. Och göra upp med sig själv, och liksom sortera alltihopa. Mm. Är du med? Mm. Osäkerheten, det var den värsta, den höll på att ta död på mig, alltså, jag skojar inte. Vad skulle hända efter det här? Okej, jag hoppar av. Vad händer sen? Men efter mycket om och men, bak och fram, in och ut och upp och ner, så kom jag fram till att okej, jag har en unge på gång. Jag har växt upp i skit, tydligen, enligt andras normer. Han ska inte behöva uppleva samma sak. Jag har växt upp utan en farsa, det ska inte han behöva göra. Utan jag ska bli, då får jag bli en tråkig, stillasittande hemmapappa då. Men han ska ha en farsa. För jag vet ju själv hur plågsamt det har varit för mig att tappa kontakten med min pappa när jag var liten. Mm. Det gjorde jag. Och det har varit plågsamt många gånger. För det var... och så. Så det var inte mycket mer. Jag beslutade mig för att hoppa av. Jag berättade för min dåvarande tjej. Bara, men jag ska hoppa av. Liksom. Och hon tyckte väl att ja, det är kanske läge nu när vi ska ha barn och grejer. Liksom. Mm. Berättade för mina nära och kära liksom, att jag tänker hoppa av hela den här jävla cirkusen. Och de började gråta av lycka. Liksom. Men jag sa det, ni får absolut inte springa och dilla i plugget och på jobbet om det här så. Jag måste sköta det här på mitt sätt. Ni spelar på mig som vanligt. Ni är som vanligt. Okej. Okay. Sen är det upp Mossen Hacken, Jesus Christ. Ja, hej Mossen Hacken. Ja, tjena kompisar, det är bra med dig. Ja, det är lugnt. Och så börjar vi prata så här. Då frågar jag honom. Det här med att hoppa av, så här, du ska hjälpa mig att hoppa av. Gäller det fortfarande? Ja, det är självklart kompis. Ja, bra. Så skulle vi träffas och så där och prata. Vi bestämde en träff på ett fik och så där. Och han gillar inte att prata i telefon. Så jag bara, men hur är läget annars då? Jag bara, klick, lägger han på. Han var så jävla rolig. Men vi träffades. Och jävlar, han var duktig. Vad skicklig han var. Alltså. Eftersom han, ja, men han är ju liksom, han är ju massig. Han är ju, jag hävdar att han är smartare än de flesta. Han har en akademisk utbildning. Han vet exakt hur han ska möta, bemöta, argumentera, debattera, tjafsa. Mm. Men ändå göra det på ett hjärtligt men disciplinerat sätt. Han har liksom någon form av talang. Och det där tror jag är få förunnat att kunna göra det. Så nej, men efter mycket om och men då hoppade jag av. Eller ja, han hjälpte mig att coacha till att hoppa av och sådär. Och han ställde upp när jag behövde honom på olika sätt. Och liksom, det var inte så mycket mer att säga.
Sen efter ett tag liksom, då hoten började eskalera. Ja, så med ett öga öppet, jävla niggerälskare, och du och Måsen Hacki med bögar, det nya bögparet i media Sverige och bla bla bla. Ja, men sådana här massor med fjant, vet du. Men jag visste ändå, the name of the game. Jag hade gjort så mot andra, självklart skulle de göra så mot mig. Mm. Och ja, sen blev det liksom lite mycket där ett tag då. Sen en dag då ringer Måsen Hacki och bara, vet du vad som har hänt? Nej, så var det inte alls. Vi backade bandet, för att det var en medlem, en nazistisk tjej som jag känner, som hade ringt och frågat mig, har du läst tidningen idag? Så, nej, ja, vilken jävla tidning? Ja, med Kuriren. Och jag bara, nej, vadå liksom? Vad står det i Kuriren? Då var det så här, ja, kartläggning av nazisterna. Och jag bara känner, står mig på halsen, jag spyr på det här liksom. Men hon kom där, hon bara, kan vi mötas på din parkering utanför om 20 minuter? Ja, så kan vi göra. Så hon kom ju där liksom och jag sa, jag ska ändå ut med hunden. Så vi gick. Mm. Kommer hon där och hon sticker åt mig, jag ska till Kuriren. Det var en så kallad grävande journalist som hade gjort en kartläggning av Eskilstuna, alltså Sörmlands nazism. Och hur det såg ut, hur det hade utvecklat sig och ditt och annat. Och jag tänkte bara, ja, vad trevligt. Och jag mådde bara illa. Jag ville inte ha mig med det där, för det stod mig på halsen som sagt. Mm. Då hade den här så kallade journalisten skrivit på en halvsida. Bara, ja, nu har Johnny Höglin lämnat nazismen. Och jag bara, shit, det var inte så här det skulle gå till. För att min ambition tillsammans med Måsen Hacking var att jag skulle glida undan lite så här. Och liksom fejda iväg mig själv. Mm. Ur rörelsen. Mm. Jag skriver den här dåren sådär och det var ju direkt. Visst du det, jävla svartskall älskare och jävla jude och Måsen Hacking och babababababa. Liksom och så med ett öga öppet och jävla fitta och höll på så där. Men det var ju som jag sa, name och game. Men sen efter ett par dagar där, det var lite mycket. Och mitt i det där ringer Måsen Hacking och bara, vet du vad som har hänt kompis? Jag bara, nej. Då var det så här, tydligen sån här riksmedia hade fått nys om den här artikeln och började liksom, för alla tidningar i Stumma var. Mm. Och då hade de fått nys om den här artikeln i Eskilstuna Kuriren att jag hade hoppat av. Så att många journalister hade ju på något sätt letat rätt Måsen Hacking och bara, för de hade på något sätt fått reda på att vi hade kontakt. Och började bara, vi vill ha intervju med dig. Och jag sa det, jag kan ju för fan inte gå ut i tidningarna med det här. Det är ju en provokation, det kan de ta som provokation så. Mm. Jag kan inte gå ut i tidningarna med att jag hoppar av det här. Men efter mycket om och men så övervägde jag det där. Och jag vart arg på de här jävla nassarna. För de skulle liksom inte få förändra mitt liv eller jaga mig ur stan eller hålla på att hota och tära mig. Jag tänkte, jag ska lämna nazismen, men istället för att göra det tyst ska jag göra det med jävla smäll. Så jag sa det till Måsen Hacking att nu, vi gör varenda jävla intervju så. Alla journalisterna som har ringt dig, ring upp dem och säg att vi kör. Ja, vad menar du med vi? Jag bara, du och jag. Är du säker på det? Jag bara, fattar du inte skopet så? Den iranska lektorn som hjälper en nazistledare till ett avhopp. Fattar du inte skopet i det här? Jo, det kanske jag gör, men vänta lite nu, Johnny. Jag bara, nej, för fan, nu kör vi. Så vi gjorde massor med intervjuer. Han var orolig för din skull, inte för sin egen. Ja, det vet jag inte. Det kan inte jag svara på faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag frågade aldrig så långt en gång. Jag har inte gjort det än idag. Men i alla fall, det är så mycket om och med. Vi gjorde väl alla intervjuer. Och jag gjorde en ganska stor intervju som heter När jag tömde skallen och fyllde med nazism för Dagens Nyheter. Den artikeln i alla fall föranledde att jag fick jobb på Fryshus i Stockholm på ett socialprojekt som heter Exit. Där jag jobbade. Då fick jag alltså jobba heltid med att hjälpa andra ungdomar ur rörelsen. Och det var skitkul. Man fick vara ute och föreläsa i skolan liksom och hade skitkul och sådär. Och, ja, det var inte fett betalt, men man tyckte det var roligt liksom. Men du jobbade åt Exit här. Mm. Men du sa ju själv att det tog, även efter avhoppet, när du gav alla de här intervjuerna, när du hade hoppat av, så var du fortfarande övertygad liksom, white power. Ja. I vissa avseenden. Ja. För att det som sagt, det där var liksom, du skulle klättra ner på stegen. Var du även det när du jobbade med Exit då? Var det fortfarande liksom? Ja. Jag hade vissa strimmor av sådana åsikter. Vi bara fascinerade, jag tänker bara, hur lång tid tog det här att... Fast de var väl ganska kända för att de liksom inom Exit, att det var människor som inte helt hade lämnat värderingarna utan bara tagit... Organisation. Ja, men jag vart ju anställd. Och min tanke var ju så här att jag ska, nu har jag chansen till ett riktigt jobb med riktigt betalt med en fast lön varje månad där jag kan försörja barnet. Mm. Så var min tanke. Mm. Okay. Du hade lika gärna kunnat kasta åt mig städjobb någonstans, så hade jag tagit det. Mm. För jag ville börja om från scratch. Ja. Det var det som var min ambition och då fick jag varit erbjuden en anställning i en tidningsartikel för Anders Karlberg ville ha mig för Fryshuset. Men du, vilket år var det du hoppade av?
2001-2002 var jag helt avhoppet. Ja. Och när började du jobba åt Exit? Var det... 2003. 2003. Och när skulle du bara... kanske... För egentligen... Din story som nynazist är egentligen slutar ju där på något sätt. I och med avhoppet. Men om man tänker på dina åsikter. Mm. För jag träffade dig... 2009. Ja, någonstans där gjorde jag i Gävle. Under... former som du då kanske inte vill tala öppet om när du hiphoppade och liknande. men du, vi pratade tidigare här. Men vid den tiden då hade du slagit om helt. Då hade du ju lämnat dina åsikter. Men det tog flera år alltså. År vet jag inte. Ja, nej men alltså det var ju så här att du var ju tvungen att växa in i en ny roll. Ja. Sen fick jag liksom massor med nya sköna kollegor utav olika invandrarbakgrund på Fryshuset. För att alla som jobbar på Fryshuset är fantastiska. Ja. Ja, bortsett från vissa. Men i alla fall. Men majoriteten. Ja. För att jag menar liksom till exempel när jag jobbar ihop med Lugna Gatan. Det är ju världens skönaste människor. Mm. Liksom när jag jobbar ihop med Elektra. Alla människor jag fick jobba med på Fryshuset. För att det var så blandat där. Men ändå en gemensam skön stämning. Hänger du med hur jag menar? Men för jag tänker utifrån ett... Så att du får växa, alltså det växte in och det växte ut. För det, inom psykologin så pratar man om... Jag sitter här och tänkte, nu kommer jag inte på termen, jag är överhettad. Men det handlar om en förmåga, att det finns olika sätt hur vi till exempel... När vi får ny information. Så antingen så kan vi lägga den vid sidan om... Att den kompletterar den informationen. Den kunskap, du pratar om kognitiv dissonans. Ja, det handlar om kognitiv forskning. Men alltså, det är inte så det heter. Men alltså, antingen att du lägger den till den bredvid. Att den kompletterar den person du redan är. Mm. Eller att du lägger den ovanpå. Att den det liksom utvecklar dig. Men det finns också den här, och det är det absolut svåraste. Vilket alla människor inte klarar av. Det finns till och med forskningsstudier som säger att det är bara 50% av människorna som klarar av. Att verkligen göra det. Det är när du möter ny information som gör, som motsäger allt du redan tror på. Mm. Ja, men det är begreppet kognitiv dissonans. Ja, det heter något annat inom... Det finns ett annat begrepp också. Okay. Och det här är ju väl... Det här är ju, för då måste du helt göra om dig själv. Mm. För att allt du tror på... liksom... Antingen måste du acceptera det... Den nya informationen. Mm. Och egentligen göra om dig själv som individ på psykologisk nivå. Eller så måste du avfärda den. Mm. Och de flesta är ju... Eller liksom det är väldigt få... Eller 50-50 här kanske. Många klarar ju inte av att ta in den informationen då. Mm. Utan de avfärdar den bara. Mm. Medan vissa andra människor klarar av att helt enkelt... När de, om de möter... Faktaresistans, är det begreppet du lät? Ja, det ska man säga. Ja. Och där blir det ju också intressant att det blir ju svårt att verkligen argumentera med vissa människor. Med fakta. Mm. För att det spelar ingen roll vad du säger. För om det går emot deras tro, deras övertygelse, så kommer du aldrig kunna övertyga dem ändå. Mm. Just på grund av att det skulle kräva att de gjorde om sig själva. Mm. Och här måste ju du i princip, eftersom du var en övertygad nazist, ja. du hade verkligen den här zon, du måste ju verkligen ha gjort om dig själv, uppfinner dig själv på nytt liksom. Alltså, ja men det är det jag säger, man måste ju lära känna sig själv i vuxen ålder. Ja. Skaffa helt nya vänner etc, sortera lite sätt att tänka och så vidare. Mm. Det är ingen konstighet där. Nej, sen är ju, säger de också att man är ju inte psykologiskt, alltså man är inte vuxen eller helt färdigutvecklad för dem som man är 25 års åldern faktiskt. Heller, och det är ju en annan teori. Nej, också. Jag vet inte, alltså det, så som jag såg det, jag har inte hållit på och grävt i någon jävla köksbordsfreudianism på det där viset. Utan grejen är den att jag tyckte bara att jag borde nog vara tacksam för att människor valde att tro på mig. Och då kan jag nog tacka Anders Carlberg och Mohsen Hakim för att de valde att tro på mig. Och sen efter det så träffade jag även Emmerich Roth. Och jag och Emmerich har ju en jättefin relation. Och det leder ju egentligen till nästa fråga som jag tycker vi kan börja diskutera för att hinna med. Att det är den här, för det intressanta här är ju
att det var en person som istället för att försöka bemöta ditt hat, det hat som du spred, som du kände, istället för att möta det med hat, så valde han att möta dig, inte flummigt kan man säga, med kärlek, utan med, genom att genom samtal, genom simpel kommunikation, genom människor emellan, precis, simpel kommunikation. Ja. Men han gjorde det med glimten i ögat och liksom så här, han var häftig på olika sätt. Och det är mycket det PO har. Ja, det vet jag. Också. Ja, jag vet det. Och det här, jag vet inte, hur ser du på det? För att man, om vi tar Sverigedemokraterna eller om vi tar rasister överhuvudtaget, så har man ju från medias håll och från politiska partier och liknande vägrat ta debatten. Stryk allt vad media heter. Ja. För att media är slödder. Oavsett vad de säger att nej, men det handlar om pressetik, vi vill bara vi vill bara lyfta fram fakta. Nej, media är vinstintresserade hyenor och låter bara stanna där. Okay. För hur mycket de än fluffar till det så kommer de ändå vara vinstdrivande hyenor, vinstintresserade gamar. Men om vi... Så stryk media som någon slags aktör i hela den grejen. Okay, för att de är bara och ute efter att hetsa fotfolk mot varandra. Mm. Ingenting mer. Ena sekunden är det Sverigedemokrater gjorde ditt och datan, en gripen för whatever någonstans. Mm. Alla bara, jävla Sverigedemokrater, jag sa ju det, de är dumma i huvud allihop. Ja, asylsökande gjorde ditt och datan. Mm. Och Sverigedemokrater, och liksom här, hela tiden. Mm. Och de sitter ju bara garva liksom, och det är liksom, de klickar på artiklar. Men om vi ignorerar media då, och tänker bara på hur ur ditt perspektiv och utifrån dina erfarenheter, hur bör vi ta, bör vi antagligen ta diskussionen, hur kan vi hjälpa människor och hur kan vi ta diskussionen? Ja, ett förebyggande, jag har hela tiden stått för samma sak som jag stått för på Fryshusen, men som inte en jävel lyssnar på någonstans, som jag står för, som Emmerich står för, Carlberg stod för det. Mossen står för det garanterat och han står också för det garanterat, men det är liksom det här med förebygga. Mm. Att styra in ett mindset. Har de destruktiva mindset, då är det liksom din roll som vuxen att hjälpa dem och vägleda dem in i nästa generation med ett positivt mindset. Mm. Är du med? Ja. Ja. Och det är därför som jag säger att jag menar dagens, ja, det är därför jag är så jävla ljummen mot dagens så kallade antirasism, för jag tycker det är clowner. Okej. Okay. Malena Ernman skrev så där och Schiffert, fan vad du är häftig, och Sjöstedt, och du är bäst i hela världen. Det är någon slags jävla sån här imbecil sekterism. Jag vill inte bli förknippad med dagens antirasister, därför är jag lite av en lone wolf vid sidan av istället. Jag är ute och föreläser, visst, fine, och sådär, men sätt inte mig i samma fack som Gardell och Schiffert och de andra clownerna. Jag vill inte bli förknippad med dem. För de är ingenting, deras affektiva utspel får liksom bättre gehör än faktabaserade motargument. Mm. Du kan skriva en sverigedemokrat någonting. Då liksom, vad man ska göra då rent taktiskt är att hur möter jag det här argumentet? Väljer jag att möta argumentet, har du antingen ja eller nej. Mm. Väljer du ja, då tar du reda på fakta för att möta motelden just till sakfrågan. Du kan inte hålla på hela tiden så som dagens antirasister gör. Att smälla upp en bild på Schiffert och berätta hur dumma UV alla sverigedemokrater. De har hört det i 15 år. Mm. Om inte mer. De har redan hört det där. Mm. Och det går att göra ett starkt utanförskap. Exakt. Exakt. Det går inte att hela tiden att så fort när jag är sverigedemokrat. Fascist, rasist, nazist, hashish, basist. Och de har redan hört det där. Mm. Mm. Och det blir samma effekt som att kalla en SSU-are för stalinist. Liksom. Ja. Mm. Du kan, de har hört det där. Ja. Mm. Det är därför jag tycker att jag börjar inse mer och mer, eller jag börjar känna mer och mer att jag är bara mer och mer ljummen till den här så kallade antirasismen. Jag vill hålla mig bara utanför. Mm. Jag vill inte bli inräknad med dem där, för att jag tycker att det är arslen. Dagens antirasister har blivit samma typer som de påstår sig förakta. Det är det enda som skiljer dem åt, det är måltavlorna. Mm. Men liksom, jag menar, ena sekund, det är så mycket dubbelmoral inom vänstern. Och fy fan, titta, de bränner ner asylboende, fy fan för det här våldet. För att i nästa andetag säga, fan, jag skulle vilja bryta armen av en jävla sverigedemokrat så han lär sig någon gång. Mm. Men om vi tänker utifrån, jag kommer ju nu inom en vecka börja jobba med ungdomar som lärare då. Och jag antar att det är, jag har hört dig säga tidigare att det är
det vi siktar i när propagandakriget var ju riktat mot just ungdomar. Antar att det är högstadie, gymnasieelever, den åldern. Ganska ofta att man försöker påverka de unga och få dem med i rörelsen och så här. I min roll som lärare, vad kan jag göra om jag märker till exempel, självklart att kunna se tidiga tecken och se att någon håller på att liksom kanske bli extrem eller få den, vad kan jag göra? Ja, men där har du ju klassiken. Säg att du har en 15-årig snorung och säger, jävla judejävlar. Ja. Den här batikvänstertanten som jobbar som kurator, säkert som Britt-Marie 57, hon går i taket. Vad i helvete är det du säger? Vad fan är det? Nu ska jag ringa hem till dina föräldrar. Om du är smart, om du verkligen vill komma till roten med det här, för att när de håller på sådär, då ropar de på hjälp. Han har ingenting emot judar, han kan ju knappt stava till jude. Men han vill ha hjälp med något. Ja. Är du med? Ja. Så vad man bör göra då? Ja, du måste välja själv. Om du märker att någon är i trubbel. Vill du titta på den ungdomen eller vill du verkligen se den ungdomen? Vill du höra vad ungdomen har att säga eller tänker du lyssna på vad den har att säga? Det är dina val. Och stålsätt dig, för att ibland kan det vara en jävla komplicerad resa. Alltså. Ja, jag kan tänka mig det. Och det är just det där för att... Och jag minns ju fortfarande hur det var 15 liksom. När... Ja, men det är väl klart. Mm. Varför tror du liksom punkare och sånt där sprang ut med hakkors på 70-80-talet för? Det var ju provocerande. De ville provocera. De ville liksom reta gallfeber på något. Och det är inget annorlunda än någon som skriker jävla förintelsen, judejävlar och Sieg Heil och bla bla bla. Det är någonting som är tokigt. De ropar bara på hjälp. Men varför ropar de på hjälp? Och där måste du ställa begreppen att och varför mot varandra. Det är inte att för att den skriker så. Kolla varför skriker den så. När du, det är som jag säger, byter du att mot ett varför, då har du väldigt många svar på olika frågor. Ingen knepigheter där. Så det är ett verktyg då? Man kan att, istället för att se... Ja, men istället för att bara säga, vad fan är du säger? Jävla ung jävel. Nu ska jag liksom minst handling i Aftonbladet och grina ut hur du har kränkt mig. Blablabla. Du får aldrig mer spela Pokémon Go och göra ett liv. Och gå i taket. Bara säga, kiddo, har du tid att ta en fika sen? Jag vill prata lite med dig. Inga allvarligt. Och jag menar att det här är samma sak som gäller i vuxenvärlden. Att liksom hålla på att etikettera varandra och frysa ut varandra. Och... Ja, exakt. Men ska jag berätta vad det här handlar om? Vad allting grundar sig i, det är att det är liksom det här stressiga samhället vi lever i. För det pratade vi om tidigare. Quick fix. Pang. Det ska vara snabbt. Pang. Enkelt. Pang. Och det är det Sverigedemokraterna har gått till val på. För han pratade ett sätt om en enkelhet och lägger fram saker och ting på en enkelhet som människor förstår. Och han får ju hör. Och jag har sagt det tidigare igen. Hur kommer det sig att människor köper det där billiga? Hur, varför? För att du kan inte klandra den som säljer. Du kommer alltid ha människor som säljer olika saker. Men du kan ju klandra den som köper. Utan att granska varan. För om du går och köper en ny fin TV, då vill du veta alla funktionerna i den TVn. Du vill veta hur lång tid garanti du har, liksom hur mycket smart TV, hur många hertz det ligger på och babababa. Men liksom när någonting passar ens egen världsbild, den här enkelheten, quickfixen, svart eller vitt. Vi gör så här så blir det bra. Vi gör så här så blir det bra. Jo, men det är därför som vänstern också blir hycklare, för de skriker ju förbjud Sverigedemokraterna! Varför det? Varför ska ni förbjuda Sverigedemokraterna? Ni gillar inte deras budskap, nej. Varför gjorde ni ingenting innan? Varför har ni bara suttit och fjantat er? Malena Ernman, Schyffert. Stick åt helvete Malena Ernman, jag hatar dig. Hon fattar ju ingenting ändå. Hon bara, åh gud, jag känner att Sverige går... Ja, vad bra. Men sätt det där i hörnet och känn. Så kan vi andra kanske ägna oss åt lite, vad ska man säga, konstruktivt arbete. För att bemöta olika sakfrågor med fakta. Så kan du sitta där och känna och sjunga bäst du vill. Adjö. Jo, men jag känner igen det där. Just, det... Han känner också. Nej, jag skojar bara. jag menar det här med din syn på att de säljer enkla lösningar. Och det är just det här med att man ger enkla lösningar på svåra problem. Och det finns inget. Och det blir... Det är ju... Alltså, man... Det är enkel retorik egentligen. Det handlar ju om att man... men där blir det ju också ett problem. För att... väldigt få människor har egentligen intresse och tid för att sätta sig in i väldigt komplicerade frågor. Det är klart, för att de vill ha en quick fix. De har inte tid med något annat. Precis. Låt dem och i en tid där vi har
där vi har ett samhälle där människor tänker så. De vill ha enkla tydliga svar, enkla lösningar. De vill ha att då försöka komma in, oavsett från om du kommer från vänster eller höger, var du än kommer ifrån, att faktiskt diskutera, problematisera, att verkligen liksom ge faktabaserade svar och visa hur komplicerade de här frågorna är. Det blir ju väldigt svårt att övertyga en större massa. Ja, jag vet det. Men det är liksom, jag menar, alltså, förstår du? Alltså, det som hände från början. Jag satt i debatt med Mona Sahlin. De frågade mig rätt upp och ner. Hur kommer det sig att Sverigedemokraterna har växt? Jag säger så här, då ställer jag bara. Varför gjordes ingenting från början? Om ni märker att de växer och växer. De når 2,7% spärren och börjar få erhålla laglig partistöd. Men till och med där, vi ska isolera dem. Vi vänder ryggen åt dem. Man gratulerar. Här sitter ni. Ni försökte bota en godartartumör med Ipren. Det gick inte bra. Nu är den elakartad. Deal with it. Jag har sagt hela tiden, hörru, det börjar bli allvarligt nu. Bemöt dem. Nu börjar det bli allvarligt. Bemöt dem. Varenda föreläsning jag hade var liksom det här med Sverigedemokraterna. Ja, exakt. Men de ljuger i de här frågorna på grund av bla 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 bla. Etc, etc. Och då pratar vi om det här med invandrare har blivit folkhemsord för mörkhyad. Trots att du är lika mycket invandrare som någon annan. Ja. Som inte är från Sverige. På pappret. Men du ses inte som en invandrare för att du har inte den mörkhyade färgen. SCB ser mig som en invandrare. Det är, ja, SCB. Ja, men nu är det inte SCB som dominerar den här ruttna infekterade debatten. Men i alla fall. Det är liksom, de har ju gått på val på lögner och dimridåer. Och det har jag sagt överallt där jag har fått chansen. Men ingen lyssnar. För alla bara, åh, chefärt, du är så jävla ball. Okej. Bra. Så därför, jag vill bara ta händerna av alltihopa och skita i det här. Bli någon jävla lagerarbetare i Linköping och bara glömmas bort. Nej, men alltså, jag anser inte att vänstern kommer inte rädda rasistdebatten. Alltså, den här sverigedemokratdebatten. För så som det eskalerar och fortsätter nu. Plus att det är liksom att andra extremister har blivit liksom etablissemangets duvungar. Det vill säga AFA och ditt annat att han. Jimmy Åkesson behöver bara luta sig tillbaka och invänta statsministerposten om 2 år. Så ser det ut. Jag är ledsen att behöva säga det, men det är min prognos. 6 år, det är jag säga. Det är många, nej, men han kommer ha en väldigt mycket betydande ställning om det här eskalerar. Om ingenting normalt eller någon konstruktiv görs fort och omgående, istället för att hålla på och dyrka kändisar som inte kan ett jävla skit om någonting, utan man hoppar på det här och även liksom skickar lite pekpingarna till egna lägret, att det där är inte okej, nu får ni lugna er, skärp er. Jag menar, de sitter och säger, ja, vi hatar SD. De är SDs bästa valarbetare. Ja, framförallt just det här om att man inte kan skilja på saker och personer. Nej. Utan att människor är sina åsikter. Ja. Att det liksom har blivit en... Vänstern avhumaniserar ju SD. Ja. Jag menar, en gång i tiden... Det är inte bara vänstern, utan det är liksom en samhällsdiskurs. Ja, hela samhället, ja. Att det liksom har blivit en, vad ska man säga, unfriend-epidemi på något vis. Att ifall du och en vän har för avvikande åsikter i olika värdegrundsfrågor, förr i tiden så kunde man sitta liksom, och prata om, ja, och diskutera det, så här, men det här vet och sen, och sen är kul tillsammans. Nu, alltså, med den här nya sociala mediekulturen som har växt fram de senaste, exakt, kan det vara 6-8 åren. Varför likar du inte mina bilder längre? Nej, men alltså i mitt fall, alltså, jag blir väl unfriendad av kanske mellan 500-600 personer per år. Ja, jag vet inte, jag har en sån princip att jag lägger inte till folk och jag unfriendar inte folk, utan folk får göra vad fan de vill. Sen, njuter av att ha mig på Facebook, fine. Sover du gott med det, så gör det. Vill du ta bort mig från Facebook eller whatever, sluta följa mig på Instagram, gör det. Sover du gott av det, varsågod. Det är ditt liv, din lycka, dina val. Jag tycker att säga någonting om samhället, eftersom det handlar ju inte bara om vilken typ av information man delar i sociala medier, utan det har även sociala konsekvenser liksom i det vardagliga. Ja, det vet jag. Och det handlar även om att vi omger oss i allt högre och högre grad med bara människor som delar vårt perspektiv på världen, som delar samma artiklar, exakt, som likar samma typ av budskap. Vad sa jag till dig igår? Om det här med lika och att man tittare. Liksom, ja, men man sitter och bekräftar varandras världsbilder, ja, och ja, det är inte längre, den sociala normen är inte längre att utmana varandras världsbilder och på ett sakligt sätt liksom resonera och utvecklas tillsammans för att hitta nya... Det där kan jag gilla. Han förstår vad jag vill komma någonstans.
Men vad tror ni båda att det beror på? Ni är ju lite människor i olika människor i olika samhällsskikt i samhället, det spelar ingen roll om det. Alltså liksom, men många som ger sig in i den här aggressiva debatten är liksom de kan inte hantera det öppna informationssamhället på ett adekvat sätt. Så är det. Mm. De vet inte hur man ska liksom, de vet inte hur man ska hantera att det kan komma information från alla håll. Utan det är liksom, är något som inte passar din världsbild, förbjud det, förbjud! Nu är det dags att införa förbud. Varför det? För att det inte passar din världsbild. Varför det? Ja, vi, det är ingen yttrandefrihet om man är sådär. Säger vem? Skrev du grundlagen? Förstår du? Men liksom, det är de skriker, de som skriker högst, det är de som har mest problem med sin egen världsbild. Och när den rubbas. De kan inte hantera det. Och det öppna informationssamhället har en tendens att örfila många världsbilder hos många människor varje dag. Om man nu är någorlunda öppen i så här. För att jag menar, jag sitter inte bara och har människor som håller med mig. Jag vill inte ha människor som bara håller med mig. Nej, men det är oerhört ointressant. Ja, det är väl klart. Att prata med människor som håller med en i varenda fråga. Det, och jag vet faktiskt inte. Personligen har jag alltid gillat att diskutera med människor som är olika. Att möta människor som är annorlunda än mig själv, så tycker annorlunda, för det är ju berikande. Man tänker, det är liksom, jag är ateist, jag pratar, till exempel, jag är väldigt intresserad av religion, men jag är ateist. Jag har någon religiös. Det kallar för hjärngymnastik. Ja, och jag älskar ju PO som vän liksom, och han är ju verkligen kristen liksom. Och det är ju just på grund av att vi tänker på saker och ting, för som det är berikande att diskutera de här sakerna. Om vi tyckte exakt samma sak, så skulle det bli, kan man ju lika gärna sitta hemma och prata med mig själv. Men jag förstår att det finns en det finns en trygghet. Jag tror att människor i allmänhet idag, i det samhälle vi lever, där vi har ett överflöd av information, också skapar rädsla på ett annat sätt än vad det gjorde. Ja, fast det är liksom, människor stressar upp sig. Alltså det är liksom att måla ut sådana här preapokalyptiska scenarier av systemkollaps och bla bla bla. Ja. Det gör att människor stressar upp sig i mångt och mycket, väldigt mycket onödan. Och när de stressar upp sig, då måste de ha snabba lösningar på saker och ting. Ja, och det är liksom, och det är den här känslan av, tror jag, att man behöver trygghet. Du gillar ju ordet trygghet, har jag hört dig. Nej, det gör det. Nej, exakt. Men jag tror att människor behöver känna sig trygga. Och säkra. Det finns någon slags, jag vet inte. Ja, människor är i allmänhet rädda. Behöver den här tryggheten, den här känslan av att saker och ting är som de förväntar sig att det ska vara. Och därför stänger de ute allting som är annorlunda. Allt som är annorlunda. Allt, ja, men det skvallrar ju bara om att det måste ju vara lågintelligenta. Det är ju lågpanner som gör så. Jag tror inte att det är det. Det är väl klart att det är. Nej. Jag känner måste flera högerintellektuella som liksom är varma förespråkare av den här unfriend-kulturen. Liksom. Ja, men det är som att jag gör. Vända ryggen till. Ja, ja. Frysa ut det som gör det. Jag säger som så här, jag är den här. Take it or fucking leave it, inte svara så. Och jag kommer inte ligga sömlös eller börja grina över att någon unfriendar mig på Facebook. Nej, jag förstår. Jag förstår. Jag tänker mig det som finns bakom. Mitt liv kretsar inte kring sociala medier. Nej, och sociala medier är ju bara en del av liksom en större samhällsdiskurs som jag har sett förändrats från de senaste 10 åren. För att man hör ju vissa människor som går i taket. Och bara, fan, alltså den där hon tog bort mig från Facebook. Jaha. Du är vuxen människa, hanterar det. Men om du struntar i Facebook, för det är ju bara en av flera uttryck i vår framtid. Den har slutat följa mig på Twitter. Man bara... Ja, men inte Twitter heller. Alltså, om du ser på umgänge, alltså vilka människor vi släpper in i våra liv och vilka, och hur vi liksom relaterar till varandra på arbetsplatser, i föreningar, i vårt sociala samspel. Liksom. Mm. Att där uppfattar jag det som att vi har blivit mycket mer intoleranta. Alltså det här... Vi gillar olika, det största skämtet liksom, i våran samtid. Alltså men det är ju det som är så jävla roligt. Aftonbladet, bara vi gillar olika. Alltså en bild på hela ledarredaktionen. Det var ju för fan vitare än mina nazistmöten. Och så jävla roligt, bara vi gillar olika. Jag ser det.
Ja, men det olika handlar inte bara om liksom människor. Nej, men alltså just kampanjen var ju öronmärkt för det där olika etniciteter och liknande. Så alltså, det där var ju liksom vita ur ett jävla KKK-lakan. Men jag kan ta ett exempel från min värld så att säga. Alltså pingströrelsen och frikyrkan i allmänhet under stora delar av 60, 70, även 80-talet. Alltså har jag haft ett, vad ska man säga, exodus-komplex på något sätt. Att man liksom ska isolera sig med likasinnande, lämna världen och liksom finnas i sin egen enklav på något vis. Nu har man inom frikyrkan börjat omvärdera det och liksom gått från det här exodus till ett mer Abrahams perspektiv, att man ska välsigna där man står, omfamna och liksom visa kärlek och inte låsa in sig i de här kulturella enklaverna. Men samtidigt som frikyrkan har gjort det här paradigmskiftet, eller på väg att det här paradigmskiftet, så uppfattar jag det som att nu har det som då var undantagsnormen eller subnormen, det börjar bli majoritetskulturen. Att hela majoritetskulturen börjar söka sig till de här alltså kulturella subenklaverna. Vi vill umgås med människor som tänker som oss, som lyssnar på samma musik som oss, som är allt väsentligt där. Men är inte det, men nu kanske jag, för jag tänker lite grann att jag tror att vi överdriver det här till att det här är någonting nytt, ett nytt fenomen. Utan jag tror nej, men vi kan väl åter liksom fräscha till och konstatera att det inte är så du utvecklas som människa. Det är med jag säger omkring dig. För det gör du inte. Nej, men för det håller jag med om. Att på ett personligt plan så bör man ju verkligen, och man bör ju försöka få andra människor till att också möta oliktänkande och våga ta debatten, våga diskutera och våga vara kritisk. Våga, fan, jag hatar ordet våga. Ja, men... men tyvärr är det ju... Ja, ja, jag vet. Nej, men alltså, det har blivit liksom ett retoriskt ledord i många kampanjer. Du måste våga. Jag menar, liksom, våga säga vad du tycker. Är det samma sak som att hoppa bungee jump? Det är att säga vad man tycker. Ja, visst. Våga, P.O. Tack för att du vågade dela med dig av Abraham. Tack för att du vågade. Inför två ateister vågade du prata. Alltså det liksom, som att det är liksom att du är en jävla superhjälte. Nej, men jag i vardags... Ja, men jag förstår hur du menar. Men jag menar bara att för att vi människor är ju flockdjur i viss mån. Och vi har alltid mer eller mindre omgett oss med människor som vi liksom... känner igen oss hos på något sätt. Att vi har alltid grupperat oss. Det har vi gjort genom hela historien egentligen. Och jag tror att det är en naturlig instinkt att göra det här, och att det kanske är till och med i viss mån går emot vår natur att inte göra det. Kan jag tänka mig. Och även om du säger att vi vet ju att du omger dig med väldigt många olika tänkande människor på olika forum. Till och med du har ju en grundbas som befinner dig i, där du känner dig trygg, som förmodligen är då pingströrelsen liksom. Fast du ingår i min grundbas också. Jo, du ingår väl i min också. Ja. Och Linus, moderator för han är också min grundbas. Liksom. Jättekonstigt, varför han med? Kenta, sverigedemokrat, grundbas. Ja, men alltså. Jo, absolut. Ja. Så är det väl. Nej, jag vet inte. Jag tycker bara att politiken är så jävla uttråkande. Så det är ju så här stand-up för fula. Nu var det. Du har också bett ner dem där. Men jag tror bett ner. Men då är det också. Liksom, är han ett slagträ i debatten? Det är en sån jävla klåpare. Varför håller han inte bara käften? Vem, Magnus bett ner. Jaha, han är ju håll käften. Ja, han, ja, jag skrattar hela dagarna åt honom. Men han bräker ur sig totalt okunniga, icke-faktabaserade utspel och tycker, och liksom, och att folk dyrkar honom. Ah, det är en kändis. Sluta dyrka kändisar. Fast det är väl hans roll lite grann att säga hans roll, saker. Ja, men alltså, det är väl hans profession. Ja, han är komiker. Ja. Den dagen han lyckas få honom att skratta, då ser jag att han är värdelös. Personligen måste jag säga att jag gillar Magnus. Ja, det jag gillar både Benero och liksom den generationen stand-up-homer. Stick, för fan. Det är ingen som kan mäta sig med Bernie Mac, Dave Chappelle, Eddie Murphy. Ingen kan mäta sig med dem. När du en gång har sett dem, kommer du aldrig mer titta upp Benero. Ja, jag tyckte han var en jävla cool snubbe. Fan, rör upp munnen när du pratar ditt jävla Eddie Murphy har jag följt och Dave Chappelle. Men... Dave Chappelle är bäst. Oh, fan, jag skrattar den där. Jag älskade hans show på Comedy Central. Vilken då? Kevin Hart också, får inte glömma. Nej. Vi ska gå in för landning, jag ska gå in för vart vi befinner oss tidsmässigt. Absolut.
Kippis. Kippis. Ja, kippis, kippis med kaffe. Ja. Men det var det trevligt att ha haft det här, Puma. Det var ju sist på här, var när jag fyllde 30, tror jag. Ska fylla 32 snart. Nu kör vi. Ja. Men jag tänkte vi ska börja avrunda, kanske 20 minuter till. Men jag tänkte en elefant i rummet som jag skulle vilja kolla om. Alltså, jag vet att jag har lagt på mig några kilo, men det är jävla taskigt. Jävla taskigt. Men det har ju varit en del skriveri på sociala medier så om att du skulle ha anslutit till Scientologkyrkan här den senaste tiden. Så jag måste bara kolla lite grann här. Eller om Hubbard, Zenon, vad heter det? Zenon. Ser ni de här grejerna som lever i våra celler? Vad heter de? Teletaner? Ja, de här utomjordingar. Ja. Är det? Ja, men alltså, det är grejen är den, om man får skoja till det så får jag, då kan jag faktiskt säga så här. Jag tycker att Thomas Di Leva har ju rätt. Jag säger bara mer Di Leva åt folket. Alltså. Yeah. Nej, men på riktigt. Han säger det själv att vi är ju alla rymdgubbar, för jorden är ju en planet i rymden som vi bor på. Då är vi alla rymdgubbar. Ja, det är sant. Så jag menar liksom, det är ju det mest, egentligen det mest logiska uttalandet som någon någonsin har gjort för att ena mänskligheten. Ja, hela kosmos. Ja, hela jävla kosmos. Ja, ja, i rymdgubbar garden, men vi har bara varandra. Ja, nej, men det, jag vet inte, jag föreläste ju så här. Vart det mycket så här, liksom, så här påstådda kopplingar. Jag var scientolog och att folk sa till mig, du är en scientolog. Oh, fan, så. Du har jobbat Narconon? Alltså, eller? Nej, inte Narconon. Jag jobbar droginformation i Göteborg. Okay. Mm. Som en del av Narconon, som en del av scientolog? Nej, men Narconon är väl ett behandlingshem. Jag har aldrig fördjupat mig i det. Jag vet bara att det finns en massa påstådda kopplingar till någon scientologi. Och de, det är scientologikyrkans motsvarighet till LP-stiftelsen, skulle man kunna säga, för som... Men jag tycker det är så jävla roligt, alltså, för stiftelsen är för grejen är så här, jag menar, det är där som är lite turen då, för att jag menar, jag är så jävla avtrubbad, alltså jag är van att få skit från alla jävla människor som finns. Men jag menar liksom, folk tror ju att jag fortfarande är någon sån här jävel som viker mig så fort det kommer en motgång. Jag menar, det finns ingen som kan göra någonting mot mig som inte redan har hänt. Och jag blev bara starkare av det. Ja. Vad ska ni göra? Hänga ut med tidningarna? Varsågod, vad har de gjort? Vad ska ni göra? Snacka skit? Det pågår dagligen. Vad ska ni göra? Sprida massa rykten? Ja, för det har inte jägarna gjort. Liksom, förstår du? Jägarna, ja, men det är ju på grund av vargfrågan och ditt och lattan. För det är ju... Där vet jag inte. Där är hopplösheten. Ta vid. Nej, men så liksom... Det är ju så. Och folk säger till mig... Alltså, de skriver rätt upp och ner. Men du är ju scientolog. Åh, fan så. Wow. När konverterar jag dit då? Ja, men du är ju scientolog, du jobbar ju för scientologi. Wow. Jaha, okej. Okay. Men då är jag en scientolog. Ja. Wow. Det är liksom det som är så jävla roligt. Alltså, alla berättar för mig vad jag är. Jag vet inte själv vad jag är, utan andra får definiera mig åt mig. Vad fint. Mm. Ja. Men du... Det är så mycket, liksom, det är släng hur mycket, svenska folket, släng hur mycket skit ni vill på mig i olika frågor. Varsågod, gör det. För att det är nämligen sånt så här att det finns en anledning till att bönder gödslar. Shit grows. Så är det. Ja. Så låt dem kasta skit. Ja, då är jag väl en scientolog. Ja, jag är jägarhatare. Ja, jag är väl både ena och sjunde. För jag har ju varit AFA-medlem också, glöm inte det. Jag gick med i AFA efter mitt avhopp. Där har jag varit med. Jag har varit med i militanta djurrättsorganisationer. Jag har fritagit minkar, så att alla vet det. Alltså, förstår du mitt liv? Alltså, jag blir liksom lite förbluffad av alla jävla seriefigurer som finns där ute. Och jag har bara blivit så här, alltså, det är det som gör mig så ganska cynisk och likgiltig inför människor. Liksom... Det är därför som jag säger att när man träffar människor som er till exempel, och några fler, för att jag menar, bara för att jag förkastade antirasismen sen tidigare, så är det så att det finns ju juveler i havet i det antirasistiska träsket. Mm. Så några som jag vill nämna faktiskt, eller det är liksom, Emmerich Roth har ju stått fast vid sina teorier, men ingen lyssnar på honom. Jag har sett Emmerich stå framför politiker och säga, så här måste ni börja jobba nu, för att annars kommer inte det här bli bra. Ja, ja. Och ni vet ju själva hur det är när de ska sitta och se riktigt. Istället sitter de och tänker på, stängde systemet 6 eller 7 idag? Jag måste hinna ha lådor, inte frugan, så det blir ett jävla liv när jag kommer hem.
Är du med? Ja. Det är så det funkar, för det är ingen som lyssnar på honom. För hans teorier håller. Hans teorier är forsknings- och faktabaserade. Mm. Han har själv jobbat inom socialen över 20 år. Sen han kom till Sverige. Han utbildade sig sen han kom från Auschwitz. Mm. Utbildade han sig och började forska det här med ungdomar, extremism och ditt och annat. Och har jobbat. Och ut och föreläser fortfarande. 92 år gammal. Emrich. Ivan Midjic i Borlänge. Ja. Mm. Alltså, ja, han... Det vart lite så här Nostradamus shit med honom, alltså. Du känner väl också honom? Vad heter han? Ivan Midjic. Han som håller på med We Are Dalarna. Nej, inte personligen. Nej, inte personligen, men du vet ju om det. Ja, jag vet han. Alltså, det vart så här Nostradamus shit med honom, alltså. När jag var uppe och föreläste med Emrich i Borlänge. Ja, alltså, det vart lite så här creepy med honom. För han sa så här, bara, kolla nu hur det ska bli. Jag bara, vad tror du om det här med liksom att det... Hur ska vi hantera den här flyktingarna som kommer? Han bara, det som kommer bli, så han, kolla, så här kommer det bli. De kommer överdriva saker och ting. För att skapa någon form av skräck med de här flyktingarna. Ja, och media kommer ju vara där och som as. Ja, och inte med det. Han sa det. Men de här flyktingarna, de är bara schackpjäser i ett proxykrig mellan stormakterna, sa han. De är inte värda någonting. För någon. Oavsett vad Löfven och de säger så är inte de värda ett piss. Han sa det. Och vad som kommer hända i framtiden med alla de här flyktingarna, sa han, det är att folk kommer använda dem för lönedumpningsskäl. Att det ska vara snabbspår för nyanlända och för lönedumpa. Och hur gick debatten för 3-4 månader sedan? Mm. Ja. Och det var som Nostradamus. Shit, alltså, du lovar. Fan, jag bara... Han hade ju rätt, den jäveln. Liksom, oh my god. Samtidigt kan man ju säga att Moderaterna och de liksinnare har försökt lönedumpa i evigheter. Så att det, jo, men det här var väl liksom, ja, det här är ju... För att, jag menar, det var ju att de tog det här som rent strategi och gjorde det, mm, precis som han sa. Ja, för att jag menar det här... För det, jag kan säga som så här, alltså, jag skulle nog hellre sälja min själ till djävulen om han nu existerar än att lita på en politiker. För då vet jag vad jag får. Jag vet, jag tycker inte man kan prata om politiker som en homogen grupp. Jag är ju politiker bland annat. Liksom. Ja, men politiker och homogen grupp, det blir ju rätt så när den ena efter den andra konstant ljuger rätt upp i ansiktet decennium efter decennium. Det blir lätt att man får ett politikerförakt. Jo, visst. Fast samtidigt får vi komma att det finns kanske en 20 000 aktiva, ja, alltså, politiker. Låt mig, och de byts ut. Liksom, låt mig vara tydlig. Jag har slängt mycket skit på vänstern. Mm. Men det finns faktiskt en av de alltså, politiker som jag... Det här tror jag skulle säga, respekterar mest än i dagens läge, det är faktiskt Jens Holm, och han sitter på vänstern. Mm. Jens Holm har varit en stående idol för mig länge. Mm. Ja. Mm. Vår lokala kommunalordförande i Eskilstuna, Jimmy Jansson, mm, han respekterar fullt. För han... Jag känner ju hans fru, jag läste... Ja, Lisa. Ja. Ja. För han liksom, han är inte rädd. Han är inte tuggrädd, han har fräscht blod, han har nytt tänkande, han är inte rädd. Men samtidigt bra diplomatisk och förstår. Och lyssnar på människor. Han är en människa som går ut på stan bland människor. Mm. Jag har sett när folk har stannat honom. Bara, du ger mig det här. Och han pratar. Mm. Och så här får du det. Mm. Var det inte så för sig 50-60 år sedan i Sverige att politikerna gick ut och mötte folket? Mm. Fast det gör vi ju än idag. Liksom. Alltså, i Gävle så står Vänsterpartiet ute på torget varje dag där, liksom, för att prata och diskutera. Ja, alltså undantagen kanske bekräftar regeln. Mm. Men rent generellt. Jag skulle vilja se Stefan Löfven gå ner i en folkmassa. Men man kan prata om... Käbbel. Nej, men alltså jag håller med dig i viss mån till att det finns ju... För det första har vi ju ett utbrett politikerförakt i vårt samhälle. Och det finns ju faktiskt en anledning till att vi har det. Det var ju parallellen vi pratade om igår. Mm. För att det SD sa för ett år sedan, åh gud, rasist, fascist, nazist, hashish, basist. Mm. Och hela det där. Och sen ett år senare bara, så säger statsministern samma grej. Ja. Och gör samma saker. Och han hade ju mer inflytande än rasist, fascist, nazist, basist, hashisherna i SD. Han gjorde ju saker. SD blev beskyllda för att ha en sån agenda. Han gjorde det ju i realiteten. Så vad handlar det om? Det handlar ju liksom om... Alltså, det här kan låta taskigt, men jag har svårt att tro att flyktingarna betyder ett jävla smack för någon i samhället. Men salta det där och tolka det rätt. För det som är en av de svåraste frågorna för en människa att hantera, det är att inte veta, ovisshet. Mm. När du sitter och slår dank på ett asylboende år ut och år in och inte vet, mm,
när det sitter några människor och leker rysk roulette med din framtid. Det kan tära på huvudet. Mm. Jag vet att jag skulle förmodligen bli knäpp i huvudet. Mm. Vad ska hända nu? Vad ska hända sen? Vad ska jag göra fram till dess? Ba. Förstår du? Jag tror att man blir bäng i huvudet på sist. Mm. Och sen, och sen om de får ett utvisningsbeslut då, och ska åka härifrån. Då har de alltså suttit 6 år på ett asylboende till ingen nytta. Mm. I dagsläget sitter de för sig 1-2 år. Sen kommer de ut i etableringen när de får uppehållstillståndet. Men det är ju ändå, alltså räcker med ett halvår av liksom den otryggheten. Ja, men det här är ju på, för att jag menar, okej, vi säger så här, vi lägger flyktingarna åt sidan. Om jag misstänker att säga att jag får en dödlig sjukdom, jag går och tar provsvar som läkare. Mm. Du får resultaten om 2 veckor. Mm. Tror jag springer runt och bara, 2 veckor, woo! Mm. Liksom att livet är någon jävla Grease-musikal. Mm. Nej. Jag kommer ligga dag ut och dag in. Och det där kommer gro i huvudet på mig. Vad är det för mig nu då? Vad kommer provsvaren att visa? Vad är det som har hänt? Vad är det som har förelat här? Blablabla. För just det här, människor kan inte hantera svårigheten av att inte veta saker och ting. Så är det. Mm. Nej, men alltså, det är därför det också är en väldigt, vad ska man säga, en av komponenterna som kan locka ungdomar in i extremism. Osäkerhet och otrygghet, ja. Precis. Mm. För när du får ett högre mål, och när du tycker dig veta saker och ting. Mm. När du befinner dig i den här trygghetsfåran, den mentala trygghetsfåran, att nu vet jag att det ska bli så här om jag gör det här, om jag ansluter mig till de här, då vet jag att det blir så här. Då så, då är the mind at ease. Ja, men sen, alltså det är ju människor som mår dåligt, söker ju förklaringar utanför sig själv för att liksom hitta en ventil. Ja, men det är klart. Ja. Mm. Jag, en anekdotisk bevisföring tycker jag är allmänt ganska illa om, men jag kan bara ta en historia liksom om, jag tror det var 2008 antingen. Jag träffade på en nazist på ett ställe i Gävle, jag tror det var på Old Saints, som kom fram och sa, jag hatar alla invandrare, och då satt jag och tänkte, jag får väl prata med honom liksom. Och samtalet landade i, när jag liksom hade liksom samtalat, resonerat om varför, alltså så här, det inte finns massa jävla invandrare som förstör samhället liksom i en konspiration. Mm. Då kom fram och sa, varför mår jag så jävla dåligt då? Liksom. Och där, ja, han mådde dåligt. Och då tänkte jag, nu allt föll på plats där. Han mår dåligt och han började berätta. Då började jag fråga, vad mår du dåligt då? Vad är ditt liv? Vad är ditt liv? Liksom. Och det var lite grann det du berättade om. Liksom, att trasiga familjeförhållanden. Ja, fast det är ingenting som är skrivet i sten. Nej, men just hans fall. Men ja, i just hans fall, men det är just därför som jag säger att det här är liksom, det är som du, alltså saken är den att det här är som du säger, det är en komplex problematik, men som måste ner på individnivå. Mm. För att jag menar, till exempel när du kommer till nazister, det går inte att säga att jag menar, alla har haft det hemma och mamman är en grogghagga och pappan sitter på kåken. Det går inte att göra så. Mm. Jag har träffat nazister som kom från de bästa förhållanden ni kan tänka. Men man måste rota i, vad var den yttre faktorn som utlöste de här mekanismerna som gjorde att du väckte ett behov av att söka? Jag har ju en gemensam vän som fortfarande är nazist och kommer från fina hemförhållanden. Så det är liksom... Oh my god, får jag skit nu av Schyffert? Jag har en nazistisk vän, oh my god! Shit, nu kommer varenda vänsterjävel rasa på mig. Hur kan du ha en sån vän? Fan, skäms du inte? Ska du vara inte rasist? Skäms du inte alls? Nej, det gör jag inte. Ja, det är skillnad på don och person, så är det. Och liksom det är därför som jag säger att det finns ju så mycket, du måste ner på individnivå. Och det är därför som jag säger att det går inte att hålla på, alltså det måste göras någonting konkret. Och det går fortfarande inte att bara sitta och skrika, åh, vi har problem med samhället, jag vet! Jaha, vadå? Fritidsgårdar! Det är inte universalfixen på allt. Nej, det finns inga universalfixen. Och det är grejen, nej, de gör ju tappra försök. Så, nu ska vi starta ett projekt. Det här projektet ska hålla på i 1 år. Och sen har vi 2 års utvärdering. Vad som händer sen, det skiter vi. Vilka projekt? Det är ju projekt på projekt på projekt. Mm. Och det blir ju ingenting vettigt av det. Några lyckas, men liksom några faller åt sidan. Jag menar, varför satsar du inte all in istället? För att jag menar, till exempel Fryshuset har varit en stående institution. Mm. Det har inte gått ut några elever med dåliga betyg från Fryshuset. Mm. Det är bara för att de får den uppmärksamheten och liksom allt det de behöver i en skola. Jag tror det där har att göra med osthyvel-politiken. Ja, det är väl klart att det har. Sedan 80-talet. Det är väl klart att det har. Vi är livrädda som politiker för fasta kostnader eftersom vi vet att vi måste osthyvla ner utgiftshöjningarna. Ja, men utgiftshöjningarna, alltså, vad jag inte förstår. Alltså det här är, nu får ni hjälpa mig att brainstorma. Mm.
kan ni göra på kommentarerna på YouTube också. Alltså det här så här, det skärs ner och ska sparas. Mm. Till vad då? Till vad? Är min fråga. Du skär ner på liksom ungdomar, du skär ner på gamlingar, du skär ner på saker och ting hela tiden som är essentiella både för liksom för samtid och framtid. Men ja, nu måste vi spara 150 miljoner. Överskottsmålen. Ja, men till vad då? Vad ska ni spara till? Ja, fast det där, det är ja, alltså jag håller med dig i viss mån, men nej, men alltså, det är bara en enkel fråga. Ja, men om vi tar högerns retorik. Mm. Då pratar jag om den vanliga högern och vad heter det? Borgerligheten. Ja, alltså, det handlar inte om att spara från liksom samhället i sig själv. De använder ju i och för sig begrepp som effektivisering, vilket är rent bullshit givetvis. För vad de egentligen menar är kostnadseffektivisering, vilket alltid ja, det betyder inte att man gör saker till samma kvalitet, det menar ju de, men ja, skitsamma. Vad de egentligen vill, det är ju att man ska få behålla pengar. De som företagen och individerna ska få behålla större del av kakan istället för att dela med sig till samhället i det stora hela. Det är ju liksom, det handlar ju om det. Det handlar ju om en förflyttning av resurser från samhället till individen. Ja, men då blir inte det fel då om folk sitter och gapar om att samhället krackelerar, men samtidigt så vill de inte bidra till det själva. Ja, men alltså det finns ju ingenting intressantare än människor som säger att jävla staten som slösar på våra resurser och jag vill fan inte betala någon skatt när de köper på E4. Mm. Eller får de barn och åker till Karolinska sjukhuset i BB liksom, eller vad fan det nu än är. Helt plötsligt så tror jag jävla socialister. Vad fan är det om inte socialism? Allting. Våra vägverket. Allting det här, det är socialism. Det är ju det är. Men de står och skriker jävla socialism liksom. Det är vansinnigt. Ja, men vad fan ska vi göra? Ska vi privatisera alla vägar också? Och allting. Nej, det är klart vi inte kan göra det. Och det är samma sak vi ser i amerikansk politik när Bernie Sanders går ut och säger att han är faktiskt socialist. Då blir det ett skällsord. Han bara, men allvarligt talat, vi har massor med socialism i USA redan nu. Alla statsfinansierade, liksom skattefinansierade program, så som vägbyggen och liknande, är socialism. Och så att varför folk vill skära ner på det här? Jo, men det är ju på grund av egen nytta. Jag älskar svensk vänster i alla fall. Alla som inte går på sociokapitalister. Ja, det, alltså, så AFA, vänsterretorik. Alla som inte går på socialbidrag, de är kapitalister. Jag personligen inte hört det. men jag läste det på Facebook och då är det sant. Ja, då är det sant. Säkert att det var Flashback. Vi skulle kunna ha ett helt program och bara diskutera rykten på Facebook, ja, i och för sig. Men jag gillar sånt. Du svarade aldrig riktigt på ryktet om att du hade blivit scientolog. Jag är ingen scientolog. Jag har ingen religion överhuvudtaget. Jag behöver varken politik eller religion som moraliska rättesnören. Jag tror på att vara snäll. Jag tror på att vara snäll mot de som är svagare. Exempelvis först och främst barn och djur. Eftersom att i min bok är de mest oskyldiga på våran planet i dagens läge. Mm. Och sen så bara vara snäll mot de som är snälla mot dig. Och är det någon som beter sig som ett jävla asshole, så kommer jag behandla dem som ett. Så nej, jag har varken politik eller religion. Jag är du vill snäll. Jobba som lagarbetare i, vad var det? Linköping. Ja, men alltså det är bara för att jag vill abdikera från en gängs antirasism. Eller jag vill definitivt inte knippas ihop med dem. Jag vill gärna åka ut med Emmerich och liksom försöka liksom att träffa elever. För det är faktiskt jävligt roligt att träffa elever när man är ute och föreläser. För det, jag kan säga så här, av allt jag har jobbat med så är det mest tacksamma jobb jag har haft, det har varit med ungdomar. Mm. För de är så jävla tacksamma. Är du med? Mm. Som när jag jobbade på som Tommy som är högskolan. Nej, men alltså som när jag jobbade som resursvuxen på Skiftningsskolan i Eskilstuna. Alltså det är fan det roligaste jobb jag har haft. Jag skrattade alltså dagligen. Mm. Alltså så jävla roligt. Alltså det är första gången i mitt liv jag längtade till jobbet. Mm. När jag kunde gå och lägga mig på kvällen bara, fan jag ska somna fort och hoppa upp och nu ska jag till jobbet. Det är så jävla roligt på Skiftning och jag saknar den där jävla knattarna där. Så det blir... Nej, och det som jag älskar med ungdomar också, det är ju deras nyfikenhet. Ja. Överhuvudtaget. Alltså, ja, det faktum att ungdomar i
är ju oförstörda. Ja. Det är därför jag säger att barn och djur är oskyldiga. Ja, ja, för de mest oskyldiga som finns. De försöker ju på något sätt hitta sig själva och försöker ut, liksom... De har inte all informationen. Så de försöker söka information. Söka både vem de är och en förståelse för hur världen fungerar. Ja. Och därför är de nyfikna och därför är de också har de den här förmågan till att ta in kunskap och reflektera kring den och omvärdera den. Och omvärdera sig själva. Medan vuxna människor ofta är väldigt rigida och är redan fast beslutna vid att så här fungerar världen. Mm. Så här tror jag. Och det är fan omöjligt att diskutera med dem. En tes du ska ta med dig när du börjar jobba med dina ungdomar, som jag lärde mina kids. Det är att du ska lära dem den väldigt betydande skillnaden mellan utbildning och intelligens. Okej. Ja. Jag skötte inte min skola, men jag är 10 gånger smartare än de allra flesta du känner. Jag är självlärd. Då ska jag förklara skillnaden mellan intelligens och smarthet i sådana fall. För det är två helt olika saker också. Så, ja, men vadå? Är du street smart? Är du mattesmart? Det är som socialt smart? Det finns 9 olika typer av intelligens, men alltså jag säger om vi skalar ner begreppen. Mm. Så det är skillnad, för att jag menar utbildning, det är den här ytligheten. Ja, nu fick jag jättebra betyg. Jippiripiripiri. Sen om ett halvår, då har du glömt bort vad fan det var. Men om du väljer att du måste stimulera intelligensen till att laborera det du får nerkört i halsen. Mm. Om du väljer. Långtidslärande och korttidslärande. Ja, alltså du ska inte bara nöja dig med att Thomas Alva Edison uppfann glödlampan. Jag vet inte vem Nikola Tesla är. Nej, men då tycker jag att du ska laborera i vem Nikola Tesla var. Vet du vem Nikola Tesla var? Alltså, det var ju... Nej. Men... Det var allt för idag. Nej, jag skojar. Nej, alltså, jag känner igen Tesla. Ja. Det är klart jag gör det. Men jag har ingen... Han brydde sig inte. Han dog ut. Han revolutionerade världen med tekniska idéer. Nej. Men han brydde sig aldrig om, för han ville inte profitera på det. Nej. Och han dog utfattig och bortglömd. Mm. Men det är mycket av det du använder i dagens läge. Det är på grund av Nikola Tesla. Det är en mycket möjlig. Jag alltså... Så är det väldigt många uppfinnare. Jo, men alltså, nu får du lära sig att det var Edison som är hjälten till allting i helvete. Han snodde Nikolas idéer. Men sen en sak som jag tänkt på, alltså när du pratar om ditt politikerförakt och politikerförakt överhuvudtaget. Alltså, att man ska vara kritisk mot makthavare och olika system som gör att människor får tunnelseende och så in sig i diskurser. Där man liksom får svårt att ta in saker som går utanför sin egen åsiktskorridor. Håller med om att man ska vara väldigt kritisk mot att ha liksom en... Nu får du säga åsiktskorridor, för nu kommer du för själv. Det existerar ingen åsiktskorridor. Alla får tycka vad de vill. Och också det här med att yttrandefrihet inte skulle vara samma sak som rätten till att inte bli motsagd. Det liksom finns en grej där. Men det som jag tror är viktigt att lära både ungdomar och vuxna, det är just alltså medborgaransvaret, att alltså känna sig som en del i samhället, som en medborgare, medskapare till, och inte liksom abdikera för maktlösheten. För att det är där jag tror att risken liksom blir att då hamnar man i den här rebellalienationen mot det etablerade. Ja, jag vet. Det är liksom, allting är ju liksom, det finns ju så enkla recept att kunna motverka det här på väldigt enkla sätt och med inte särskilt nämnvärda medel. Men det är ju ingen som ger sig fan på att göra det. Nej, ingen vågar, ingen vill ju sticka ut. Jag menar, skulle du vara en revolutionär? Men kolla Anders Carlberg, Frider och hans minne. Mm. Han stod ju på sin varenda jävel som attackerade honom. Han hade skinhead-lokalen där i Fryshuset i Stockholm. Mm. Hur mycket skit fick han inte? Men han bryr sig inte. Mm. Han trodde på den idén, men han bryr sig inte. Ja, jag skriver. Låt dem skriva vad de vill. Och så bara fortsatte han med sitt skit. Och han höll skinheadsen borta från stan. Ergo, det blev inga clashar mellan olika invandrare, förortsgäng och skinheads på stan. När han hade lokalen där de kunde kasta pil och spela musik och vad fan de gjorde. Claes Lund var ju där och försökte värva nazister. Han åkte på stryk och blev utkastad därifrån. För att de hade lovat Carlberg att det skulle vara opolitiskt. Men sånt tar ju inte media upp, för att media... Ja, nu vad kan vi finna på idag? Ja, men det jag tar... Utöver din historia, om man ska på något sätt sammanfatta vad jag tar ut av det här, så är ju
det var oerhört intressant att höra din historia överhuvudtaget. Jag känner ju dig sedan tidigare och lite grann. Men att få den sammanfattad på det här viset är väldigt intressant faktiskt. Vet du vad det roliga är just nu? Att nu kommer jag bli kallad för SD-troll. Jag är fortfarande nazist och jag är ett SD-troll. Glöm inte det nu. Jo, men gör inte det, gör det. Alltså, för jag var inne på någon sån här forum där de skrev ur som alltså, mest knepiga grejerna. Så du var tvungen att fråga. Varför håller du på så här? Så här kan du inte sitta och hålla på. Sen ska du föreställa och måla upp dig själv som en good guy. Det här håller inte. Ja, men du kan ju dra åt helvete jävla SD-troll. Fan, jag har gjort mer för rasism, alltså mot rasism på en vecka än vad du kommer göra nu i din livstid. Men jag är SD-trollet. Folk klarar inte att bli ifrågasatta. Så är det. Mm. Så därför, om du inte gillar att, alltså om en person inte gillar att bli ifrågasatt, är inte det någon slags light-fascist då? Men framförallt, det jag tror det handlar om mycket, det är att människor som har åsikter och värderingar som ligger väldigt nära majoritetskulturens uppfattningar, de får inte sina uppfattningar ifrågasatta, vilket är att de behöver inte argumentera. Alltså reflektera kring dem. Och därför blir det som att jag skulle ifrågasätta ifall jorden var, nu är den inte rund, den är ju kalyptus, eller vad heter det? Kalyptusk, vad heter det? Kalyptisk. Men att det blir samma sak, alltså att ifrågasätta vedertagna politiska sanningar blir för många som ifall du skulle säga att jorden hela var platt. Ditt liv är andrahandsinformation, ditt liv, mitt liv, allas liv är andrahandsinformation. Någon säger att du föddes på ett datum då och där och då, hur fan vet du det? Du var där, men kunde du uppfatta att det var så? Enkelt. Vi är reklampelare för variabler utav andrahandsinformation. Megafoner. Ja, tredje, fjärde, femte. Alltså, jag tror jag tappar bort det här lite grann, men ja. Jo, men alltså att ifall du har en uppfattning och en livsåskådning som ligger väldigt nära majoritetskulturens uppfattning av saker, så behöver du inte lära dig att argumentera och reflektera kring den. Vilket är att den blir ifrågasatt, så är det som ifall någon påstår att jorden är platt. Mm. Alltså att ifrågasätta ifall det är rimligt att hålla på och skrika fascister och rasister till SD blir som att ifrågasätta jordens rundhet. Ja. Det är därför Nassar är dumma huvudet, alltså på riktigt. Jag börjar fundera, för jag tycker det är så jävla roligt. Och det är så här, när jag hoppade av nazismen, när jag började få lite distans och började reflektera över saker och ting, då var det så här: vi är de enda som tänker själva. Jag sa, va? Hur fan, en ideologi som startade 1926, hur fan har du tänkt själv som dess dum i huvudet? Du är fulltankad med information, för fan, du lever efter ett partiprogram som är fan nästan 100 år gammalt. Men du tänker själv. Du kämpar för sanningen. Ja, men så där är det ju, även om vi är blåbär. Jo, men så där är det ju vilken, ja, det gäller ju vilken, del av marxismen. Vilken ideologi än du än ja, för, jo, liksom, men alltså det jag tycker är, ja, men just Nassar hörde jag ju ganska ofta, vi tänker själva. Ja. Vi läser inte tidningen för vi tänker själva. Absolut. Ja, ni kanske borde läsa tidningen istället för att sluta tänka själva. Ja, jag säger än idag, jag är ingen fan av media då, och jag är ingen fan av media idag, kan säga mig. För jag läser ut, alltså jag läser av hela det här spelet, hur de hetsar gräsrotsfolk mot varandra. Och jag är inte ett dugg förtjust i det, för att vi kommer aldrig hamna i ett harmoniskt och bra samhälle där alla trivs så länge media sitter. Och Emmerich har också sagt det på varenda föreläsning: media är samhällets fiende nummer ett. Och det är de. Ja, jag håller emot och mycket med. Jag delar inte den uppfattningen. Och där kan jag också faktiskt, apropå om vi går till Scientologin. Ja. För att jag är så här, jag kan vara fascinerad över vissa så här små tårtbitar i vissa andra tårtor, etc. Ja, det är en dålig metafor, men skit i det. Men Scientologins grundare L. Ron Hubbard sa ju att media är köpmän i kaos. Mm. Och det köper jag rätt upp och ner. Bam, så. Men det är också det, alltså precis som man inte kan prata om politiker, men att man inte kan prata om all media som liksom del av samma värdegrund och del av samma intressen. Har du, vadå, har du träffat en ärlig journalist någon gång som inte har förvrängt saker och ting? Ja, ja, många. Har du? Ja, ja, ja. Alltså väldigt många. Grattis! Journalister på både Gefle Dagblad, Arbetarbladet, Mitt i Gävle har varit väldigt korrekta i sina återgivningar och sånt som jag har sagt. Även när jag kommenterar kontroversiella liksom, politiska. Bra. Ja, men då gläds jag ju med dig. Men, ja. Alltså, ja. Men det är som allt annat. Precis som du säger. Precis som, inte bara media i sig, utan journalister i allmänhet. Det är ju individer. Nej, jag ska, nu, vänta lite. Vi får rätta till protokollet, herr ordförande.
Det finns faktiskt bra journalister jag har träffat också. Jag ska inte hålla på sådär. Men alltså som media, som maktapparat, som opinionsbildarapparat. Ja, visst. Det finns är ju fel. Men alltså jag vet att det finns bra journalister också. Och det finns ju agendajournalistik som liksom på ett symptomatiskt plan är ute efter. Det att just bästa jag har hört på länge. Agendajournalistik. Den var snygg. Den tar jag. Ja, men som liksom, de är ju, de får ju pengar från samma stiftelser och företag som bedriver tankesmedier i en ideologisk riktning. Liksom, det är inget konstigt. Alltså, att A-pixlat får pengar av Sverigedemokraterna, samtiden är ju liksom öppet ägt av Sverigedemokraterna. A-press bildades just för att vi behövde mediebolag som och så etc. var arbeten tillhör ju kommunistvänstern. Ja, eller rödgröna vänstern. Etc. är ett bra exempel på att där samlade man in ideella medel för att kunna skapa en rödgrön fristående valjournalistik. Hur kan den vara fristående om den är rödgrön? Då har du politiska färger. Nej, men alltså fristående från borgerligen. Jaha, du menar så, ja. Inte, det finns för att jag menar, det blev fel där. Så här, du kletar på de politiska färger och säger att den är fristående. Vänta, nej, det där blev fel. Yes, du ska snart hem till din son i Eskilstuna. Yeah. Är det någonting du känner att du vill förtydliga så här i slutet eller avrunda med som du känner att du inte har fått sagt som du hade hoppats på? Nej, jag har inte så mycket mer att säga. Jag tycker att jag har sagt ganska mycket och nu överlåter jag till. Men ni får gärna sprida det här klippet som en klamydia på en singelkryssning så att många ser det här, för att det är mycket bra brainstorming vi har tagit fram här idag. Så att sprida det här klippet. Så kanske någon lär sig någonting. Och vi kommer nog paja en och fyra världsbubblor med det här. Så, men då får det bli så. Tre män spekulerar. De tre snusketörerna. Men jättekul att ni tittade. Och jag och Tom och även Simon Hallander kommer fortsätta göra den här typen av, vad ska man kalla det för? Independence journalistik. Ja, men det var kul. Ja, men som ett premiäravsnitt. Jo, men alltså när man gör sånt här, då blir det så avskalat och objektivt som det kan bli. För det här är liksom dess renaste form. Är du med? Ja. Så är det. Och kommentera gärna, ställ frågor, kom med förslag på intressanta personligheter ni tycker vi ska träffa. Mm. Och till dess, absolut. Kevin Hart. Ja, Kevin Hart. Peace! Peace!